Då ska jag be att få hälsa er välkomna till Forskningens dag 2021. Mitt namn är Kristina Åkesson, jag är dekan vid medicinska fakulteten och annars är jag professor i ortopedi. Forskningens dag är forskningens årsdag vid medicinska fakulteten. En dag som vi firar gemensamt med Region Skåne och Fernströmstiftelsen. I Malmö igår och i Lund idag. Forskningens dag handlar om forskning för människors liv och hälsa. Forskning och undervisning är hjärtat i universitetet. Det är kring det allt cirkulerar. Det går inte att skilja. Ett universitet är inget universitet utan forskning. Men det är inte heller ett universitet utan undervisning. Medicinska fakulteten är dock unik inom hela universitetsvärlden. Vi har en nära koppling till sjukvården. Och forskning och undervisning som vi gör inom medicin bidrar till dagens och framtidens patienters hälsa. Förhoppningsvis minskar vi också antalet patienter i framtiden genom prevention. Vi vill också dela med oss av vad vi har lärt oss inom forskningen. Och idag är det återforskningens dag. Och som sagt, vi firar varje dag med en ny present. Ett nytt program om inom ett aktuellt forskningsområde. Det är det vi vill dela med oss till er, ni som är här, och till er som är med digitalt. Årets present eller tema är AI. Vad är det? Artificiell intelligens. Det låter verkligen påhittat. Artificiellt. Frågan är, låter det seriöst? Så vad är egentligen artificiell intelligens eller AI? Många av oss tror vi har en viss erfarenhet. Vi går och handlar. Jag handlar på ICA. Ja, de har koll på mina inköp. De vet precis vad jag har köpt och de kan erbjuda mig ett nytt erbjudande nästa vecka. De har redan tänkt ut vad jag behöver. Men det kanske inte är artificiell intelligens. Vem vet? Ni ska få lära er mer om detta. Men man kan fråga sig, hur kan datorer och maskiner hjälpa oss i sjukvården? Hjälpa oss att ställa diagnoser? Att titta på bilder. Som sagt, ni ska strax få höra mycket mer av de som är initierade. Det är verkligen ett hett ämne vi har i år. Och jag vill tacka alla er som har gjort programmet och som delar med er av er kunskap och forskning. Och till er i publiken, det är verkligen roligt att få fira forskningens dag med er. Och jag är säker på att det blir en mycket spännande eftermiddag. Med det så tackar jag och lämnar över till Lisa Kirsebo, som är dagens moderator. Tack så jättemycket, Kristina. Som vetenskapsjournalist är det otroligt roligt att stå här idag och få leda det här spännande evenemanget. Så än en gång hjärtligt välkomna till alla er här och till er som är med på länk. Alla kommer ni att få delta lite i programmet genom att få besvara frågor som vi ställer senare. Men vi ska börja med att lära oss lite saker. Som Kristina pekade på har AI blivit en del av allas vår vardag. Och även inom vården och forskningen så tar det här fenomenet och den här tekniken allt mer plats. På sistone har man bland annat kunnat höra om forskning kring AI som ska kunna förutspå och övervaka pandemier i framtiden. Som forskning bedrivs bland annat här i Lund. Men det finns även många exempel på patientbedömningar och till exempel bildanalyser som kan göras med hjälp av AI. Under årets forskningens dag ska vi få höra en hel del om det här. Och vi ska också reflektera över hur vi som medborgare och patienter kan förhålla oss till det här, hur vi upplever AIs intåg och vad det gör med frågor om integritet och ansvar. Och så ska vi få lära oss lite om hur AI fungerar egentligen. Och vi börjar i den änden. Vad är egentligen AI, artificiell intelligens? Jag heter Kalle Åström och är professor i matematik vid LTH. Man kan säga att AI är ett artificiellt försök att efterlikna det som människor och djur kan göra. Det pågår mycket forskning för att utveckla AI inom till exempel matematik, datavetenskap och medicin. AI används också inom många andra forskningsområden som hjälp i att tolka stora mängder data. För att datorn ska kunna tolka data
måste vi lära den hur den ska göra det. Detta studeras inom ett delområde inom AI som kallas maskininlärning. Om vi vill att datorn ska hjälpa oss att, säg, skilja mellan äpplen och päron, måste vi först lära datorn vad som är äpplen och vad som är päron. Mer användbart är kanske om datorn kan hjälpa oss att snabbt skilja godartade cellförändringar från elakartade. Eller som i fallet med cykelhjälmen Hövding, vilken rörelse som ska lösa ut airbaggen. Då måste vi först ge tillräckligt många exempel med facit för att skapa en algoritm. En algoritm är ett lösningsrecept som gör att datorn kan tolka data och alltså skilja frukterna åt, tolka cellförändringarna samt analysera och reagera på fall från en cykel. AI är så mycket mer än de här exemplen. Utvecklingen går dessutom så snabbt att det kan vara svårt att förutspå hur samhället kommer att påverkas av AI i framtiden. Därför pågår AI-forskning även inom etik, juridik, ekonomi, statsvetenskap. Man kan undra om vi klarar oss utan AI. Det finns ju runt oss hela tiden. Utan BI, vår biologiska intelligens, klarar vi oss inte. Men mänskligheten skulle ju klara sig utan AI. Frågan är snarare om man vill vara utan sin mobiltelefon och om man kan hitta utan GPS. Dagens första talare här på plats är Einar Heiberg, lektor i klinisk fysiologi, som ska berätta lite mer om hur AI utvecklas i praktiken och ge några exempel. Välkommen, Einar. Tack så mycket. Innan jag tänkte berätta om vad AI är, så tänkte jag visa några av de verktyg som jag arbetar med för att skapa en bättre sjukvård. Och det är då programmering, det är matematik, det är 3D-visualisering, det är 3D-skrivare och slutligen en rejäl portion galenskap. Så vad är då artificiell intelligens? En definition är smarta maskiner som kan läsa uppgifter som typiskt kräver mänsklig intelligens. En annan är förmågan att lära sig utan att egentlig mening programmeras. Och för mig är artificiell intelligens en sammanvägning av båda de här begreppen. Så hur går det till att datorn kan lära sig någonting utan att egentlig mening programmeras? En av metoderna för det här är det som kallas artificiella neuronnät. Här har man inspirerat sig av biologin och gjort en förenklad matematisk modell av en neuron eller nervcell på svenska. Den tar in information från andra, summerar det och skickar vidare. Teorierna för hur man kopplar upp så här kom redan på 1940-talet, men först på 1980-talet så man fick datorkraft nog att börja beforska det här. Det som är riktigt spännande händer när man kopplar ihop massa neuroner till stora nätverk. Oftast kopplar man ihop med olika lager. Har man många lager, kanske 20 eller fler, så får man det som kallas djupinlärning eller deep learning på engelska. Och det här har visat sig vara en väldigt kraftfull metod att lösa komplicerade problem. Om vi skickar in någonting till vänster så får vi ut någonting till höger. Vad som kommer ut beror förstås på vad vi skickar in. Men det beror också på hur hårt cellerna är kopplade till varandra. Man kan säga att hur hårt cellerna är kopplade till varandra är nätverkets kunskap. Låt oss tänka oss ett enkelt exempel. Vi stoppar in information om en patient. Det kan vara blodtryck. Det kan vara patientens sänka. Det kan vara temperatur. Och vi vill nu att datorn ska tala om den här patienten har högt blodtryck, om hon har en infektion eller ska friskförklaras. Så hur ska vi träna ett sådant system? Jo, först ger vi ett fall med patientdata till nätverket. Sen tittar vi vad det som nätverket skickar ut och jämför det med facit för det vi stoppade in. Beroende på om datorn gissade rätt eller fel så justerar datorn automatiskt kopplingarna på systematiskt sätt. Och det gör vi med hjälp av matematik. Hela den här processen upprepas kanske tusentals gånger. Och det kräver en stor mängd träningsdata med tillhörande facit. Till slut har nätverket lärt sig att representera alla träningsexempel på ett bra sätt. Och förhoppningsvis är de då representativa för den verkliga världen där nätverket ska användas.
Vi forskare vet inte riktigt vad det betyder att en viss nervcell mitt i nätverket är aktiverad eller inte. Det här betyder att vi vet inte riktigt hur vi ska analysera de här nätverken. Och att bättre förstå hur de fungerar och hur vi kan förklara är viktigt för ett viktigt forskningsområde. Här är ett något mer avancerat exempel som vi ska låta datorn lösa. Vi har nu två typer av celler. Det är runda och det är fyrkantiga. Eftersom det här är enkla geometriska former så kan jag låta datorn själv hitta på träningsbilder som man kan öva på. Så dags att träna. Vi låter datorn efter att titta bara på en enda bild. Och i mitten syns datorns gissning. Till höger har jag facit där jag har markerat de runda cellerna i gult och de fyrkantiga i blått. Så här ser det ut när vi upprepar 10 bilder, efter 100 bilder, efter 500 bilder, efter 1000 bilder, efter 5000 bilder och efter 10 000 bilder. Nu börjar det likna någonting. 20 000 bilder, riktigt bra. Och 50 000 bilder, nästintill perfekt. För att åstadkomma det här så det enda jag behövt göra är att tala om för datorn hur nätverket ska vara uppbyggt. Några detaljer om hur det ska tränas. Och efter det så har datorn helt lärt sig själv utifrån de här träningsexemplen. Totalt behövde min bärbara dator, försett med grafikkort, räkna ungefär 30 minuter för att lära sig detta. När doktorander i gruppen gör stora projekt så kan det krävas upp till en månads datortid. Och mitt arbete som bildanalysingenjör har ändrats i grunden med nya AI-tekniken. Tidigare lade jag mycket tid på att programmera datorn på, hitta exakt vissa strukturer. Nu lägger jag istället mycket tid på att tillsammans med medarbetare strukturera stora träningsdatabaser och se till att allting är korrekt. Men det som är bra är att med de nya AI-teknikerna så får vi bättre resultat än de gamla manuella metoderna där jag i detalj behövde programmera dator. Ett exempel på tillämpningar vi har hittills utvecklat. Den här bilden visar då 15 snitt som går genom hjärtat så här, taget med magnetkamera. De färgade linjerna är där datorna automatiskt ritat in var vänster och höger kammare är. Och det här använder vi för att mäta volym och kvantifiera hur hjärtat fungerar. Att automatisera det här sparar 5-10 minuters arbete per patient. Och metoden används redan på 30-tal sjukhus i världen och av hundratals forskargrupper. Här är ett exempel där vi automatiskt mäter töjning i hjärtat. Töjning ger en ny och kompletterande bild till hjärtats pumpförmåga. Vi har gjort automatiska metoder för att skapa 3D-modeller för 3D-printning. Det använder vi kliniskt för knepiga fall där kirurgen vill provsåga för att bättre planera operationen. Eller till exempel förbocka, titan eller stålplattor som man kan spara tid på operation och hjälpa läkning av komplicerade frakturer. Ett sista exempel som jag tänkte nämna är att automatiska metoder för att mäta volym på foster från 3D-MR-bilder. Det använder vi för att bedöma om blodflödet in och ut i fostret är normalt i förhållande till fostrets storlek. Innan jag avslutar vill jag nämna två viktiga saker med AI-system i vården. För det första är att det ska vara bra kvalitet på träningsdata. Det ska vara korrekt. Men det måste också vara representativt. Det ska finnas en bred bas på exempel i datasättet. Men det är också viktigt att det inte är skevt. Så det finns väldigt många exempel av ett speciellt sort. Slutligen är det väldigt viktigt att utvärdera de här AI-systemen. Hur de fungerar i praktiken. För det kan vara så att de är tränade på ett sjukhus. Och han ska använda någon annanstans till exempel. Så, tack för mig. Einar. Mm. Jättespännande. Det är uppenbart att AI är otroligt bra på vissa saker, snabbt och effektivt och så. Men vad kan AI inte göra än? En sak som jag ser som den inte kan göra, det är något som våra kliniska kollegor kan göra, att de kan vara experter på mycket. Så det finns, ja, bred AI idag saknas. Att du vill ha till exempel saker som där mycket oväntat kan hända, där är svårt. Att vi ser utmaningar idag med självkörande bilar och sånt. Det finns alla möjliga saker som kan hända i trafiken till exempel som är svårt att skapa alla exempel för det. Just det.
Vad skulle du själv vilja utveckla för lösningar och möjligheter som inte finns idag? Det som jag skulle vilja utveckla är AI-system som själva upptäcker att det här är jag inte tränad på och flagga att det här är något helt nytt. Så det har jag precis sökt medel för från Vetenskapsråden och fick precis besked om att jag fått medel för det. Så det ska bli spännande 3 år framöver. Okej, vad spännande. Men så AI alltså märker att det inte är tränat på något. Men om det inte kan märka det idag, vad gör systemet då istället? Idag så kommer det helt enkelt att antingen gissa på det som är mest likt, vad den har sett innan, eller så gissar den på det som är vanligast. Så om vi hade haft fler runda celler här så hade jag gissat på en rund cell. Förmodligen om jag skickat in en sexkanting till exempel. Ja, just det. Och då riskerar det alltså att komma lite fel från när vi egentligen hade behövt informationen på ett annat sätt. Ja. Och det är helt annorlunda än vad vi människor är. Att om en underläkare här får någon bild som jag aldrig sett förut, ja, då går man och frågar. Just det. Vad krävs för att det här ska lyckas då? Det krävs lite nytt sätt att tänka, tror jag, att vi måste ha ett annat lager, inte bara det som tittar på facit, utan se, har vi sett det här förut på något vis? Så det, mer matematik. Ja, mer matematik. Tack så jättemycket, Einar. Nu ska vi få träffa Sofia Zackrisson, professor i radiologi och överläkare, och Anders Bjartell, professor i urologi och överläkare. Och de ska berätta för oss om hur man kan använda AI när man arbetar med bröstcancer och prostatacancer. Välkomna. Tackar. Tackar, tackar. Så, ja, för det är ju så här att cancer är en av våra stora folksjukdomar. Och bland kvinnor så är bröstcancer är allra vanligast och utgör ungefär en tredjedel av alla cancerfall i Sverige. Och det är precis likadant med prostatacancer. En tredjedel av manlig cancer i Sverige är prostatacancer. Så på så vis är det lika. Vi har lite olika metoder att hitta tumörerna, men jag tror att AI är viktigt både för bröstcancer och prostatacancer. Eller hur? Precis. För tänk om AI skulle kunna hjälpa till att ringa in och peka ut tumörerna på våra röntgenbilder, som i exemplet som ni ser här. I Sverige så införde man mammografiscreening i slutet på 1980-talet och ungefär 1995 så var det utbyggt i hela landet. Idag screenar vi över 700 000 kvinnor per år. Och alla de bilderna ska granskas av minst 2 röntgenläkare, så att det är en väldigt stor apparat. Vi är ett av de få länder i världen som screenar ända från 40 års ålder och ända upp till 74 år. Så vi har ett ganska brett åldersintervall. De flesta länder har 50-70 år. Och man har då med vetenskapliga studier visat att med regelbunden inbjudan och deltagande i screening så kan man sänka dödligheten i bröstcancer med ungefär 20-30%. Och varje undersökning som jag sa granskas då 2 röntgenläkare för att vi ska hålla god kvalitet. Mammografiscreening har debatterats väldigt mycket genom åren, men Socialstyrelsen har konstaterat att man tycker att fördelarna med tidig diagnostik och minskad dödlighet i sjukdomen överväger de nackdelar som finns. Och vi har precis samma, vad ska jag säga, problematik inom bröstcancer som det som Anders snart kommer att berätta om inom prostatacancer. Men det är också det här att vi har en bildundersökning, så det första testet i bröstcancerscreening. Och det är inte riktigt samma sak för prostata. För där är det ju ett blodprov, eller hur? PSA, prostataspecifikt antigen, som man hittills har utvärderat. Så hur har det gått med det, Anders? Jo, märkligt nog kan man väl säga, så har vi ingen screening för prostatacancer. Nästan inget land i världen har det, trots att man kan ta ett enkelt blodprov för att upptäcka det. Och varför har vi inte det? Ja, Socialstyrelsen har sagt att Sverige, vi ska inte ha det. Därför de menar på att det finns ett problem med överdiagnostik. Att man hittar tumörer som är väldigt små. Som kan sitta där i 20 år utan ställa till problem. Och då ska man kanske inte hitta dem. Överbehandling är att det finns män som är opererade och strålbehandlade. Kanske där det inte behövdes. Och har biverkningar av det. Så det där är ett problem som kanske väger tyngre. Det väger tyngre än att inbjuda alla män till att lämna ett PSA-test. Vi behöver fler studier på detta. Framförallt så behöver vi en bättre modell på verkligen träffsäkert hitta de cancerna som ska behandlas.
Och då pratar vi om organiserad testning för prostatacancer. Det har Socialstyrelsen faktiskt sagt ja till. Lämnat bollen till regionala cancercentra som ska starta upp i vårt land och i Region Skåne. Har politikerna sagt ja och bekostar detta. I Göteborg finns det också ett system på gång. I övriga Sverige har man inte riktigt startat på samma sätt nu. Vi kommer att erbjuda män mellan 50 och 74 år att ingå i detta här. Och inom några år ska alla bli erbjudna att lämna prov. Det är ett helt digitaliserat system. Och det ska göra det mycket lättare, för de allra flesta män de har ett normalt PSA-blodprov. Och då ska man inte behöva komma in i sjukvården. Man ska få ett automatiskt svar via 1177. Att ta aldrig mer PSA. Kom tillbaka om 6 år, kom tillbaka om 2 år, eller du kommer att kallas utredning. Så pilotförsöket förra året föll väl ut. Det verkar fungera ganska bra. Nu har vi satt igång och bjuda in män i stor skala. Och hur AI kommer in i det här lite mer detalj ska jag sagt berätta. Men först tänkte jag Sofia skulle berätta lite grann om bröstcancer och diagnostiken där. Ska vi se, jag kommer en för långt där. Jo, för det är ju så här som jag har sagt att mammografi är den beprövade metoden vi har. Men den kan ha, den har lite utmaningar. Ni ser 4 bilder här och det är exempel på 4 olika kvinnors bröst. Och som ni ser så är de lite olika. Bilden längst till höger är mycket vitare än den längst till vänster. Det betyder att den kvinnan har mer körtelvävnad. Om ni då kommer ihåg att den här tumören som var inringad, den är också vit på bilderna och kan smälta in mycket mer i det här väldigt täta bröstet längst till höger och därmed kanske riskerar att vi inte upptäcker den på mammografi. Och vi jobbar på, både i min forskargrupp och många andra, att hitta ännu säkrare metoder för bröstcancerscreening. Och det är bland annat med, i form av 3D-mammografi men också magnetkameraundersökningar för de kvinnor som har högst risk. Men än så länge är det mammografi som gäller. Men hur kan då AI hjälpa till här? Här ser ni då de 4 bilder vi standardmässigt tar vid en mammografiscreening. Det är 2 bilder per bröst i 2 olika projektioner. Och som ni ser så är det lite små markeringar. Så här är ett exempel där vi utvärderar ett AI-program på ett av våra material. Och då har AI markerat områden på bilderna och de kan också sätta en siffra på hur hög risk att det är att just det här området motsvarar en cancer. Så antingen kan man tänka sig att AI jobbar helt för sig själv och gör sin granskning själv, eller så kan röntgenläkaren använda den informationen som ett beslutsstöd när man granskar bilderna. Just i det här fallet så har datorn markerat misstänkta förkalkningar. De är i sig lite förstärkta på den här bilden. Och de kan då vara ett förstadium till cancer. Och om man tittar lite extra på några som jag vet att datorn har rankat lite högre, att den har lite högre risk, så motsvarar det här området en litet förstadium till cancer som heter cancer in situ. Och det kan vara väldigt svårt och små förändringar som är svårt för ögat att uppfatta. Och till slut så ser ni att det är en total poängsättning på undersökningen här. Att den här siffran säger mig att det är en stor risk att det finns en tumör i det här fallet. Så hur långt har vi då kommit? Jo, i vår forskargrupp och även andra har då i stora material visat följande, att AI kan sortera ut normala fall. Och det skulle ju vara en fantastiskt stor hjälp om ni kommer ihåg de här 700 000 bilderna vi ska granska gånger 2. Så kan AI kanske göra hälften av dem som den ena granskaren och röntgenläkaren som den andra granskaren, så har vi vunnit väldigt mycket. Och vi har också visat att AI är lika bra som röntgenläkaren och till och med faktiskt i vissa fall bättre än röntgenläkaren. Det är lite deprimerande, men vi har å andra sidan mycket annat vi skulle kunna ta tag i istället. Något som är extra intressant är också den sista punkten här, att AI visar lovande resultat att faktiskt från en bild kunna förutsäga den framtida risken för bröstcancer. Och då skulle vi kunna använda AI för att bestämma oss för att just den här kvinnan kanske ska ha en annan screeningmetod. Hon kanske ska ha en magnetkameraundersökning istället. Men i det här, de här studierna så har vi använt då så kallad redan insamlad data där vi har det här facit som Einar pratade om. Och det är jättebra som ett första steg för att testa hur funkar det. Men för att visa att det fungerar i verkligheten så behövs mer underlag. Så det vi behöver är så kallade prospektiva studier eller framåtblickande studier där man testar AI i skarpt läge i själva screeningssituationen.
Och sådana studier har just startats bland annat i Malmö, Stockholm och Linköping. Och min forskargrupp deltar även i ett nationellt projekt för att bygga en sån här stor databas för validering i Sverige där vårdgivare kan testa en AI som de vill utvärdera. För det är ju också väldigt viktigt att ta reda på vilken AI är egentligen bäst. Det finns ju en uppsjö av olika system. Och sen så måste man ju såklart veta hur man ska tolka vem som har ansvaret för när datorn hjälper till att ställa diagnosen. Men sammantaget så tror jag att det finns stora vinster som kan förbättra tidig diagnostik av bröstcancer ytterligare och ge faktiskt ännu bättre prognos av sjukdomen än vad vi har idag. Så nu, Anders, tänker jag att du får berätta hur man har tänkt med AI och prostatacancertestning. Tack för det. Jo, AI kommer in i flera olika moment i hela utredningskedjan. Det första vi pratar om är en riskkalkylator. Det viktigaste är att från början fundera på hur stor risken att hitta en prostatacancer man gör en utredning. Är den kanske 2-3% hög ålder, då gör vi inte det. I en riskkalkylator har man matat massor med data och man plottar sedan in patientens ålder, ärftlighet, PSA-provet, storleken av prostatan. Har man med fingret kunnat känna misstanke på en tumör i prostata, det vi kallar prostatpalpation, då får vi en risksiffra. Om den är förhöjd så går vi till magnetkamera. Sedan ett par år använder vi nästan alltid magnetkamera innan vi tar prov i prostatan. Och liksom i bröstdiagnostik kan det vara lite problem med tolkarbilderna. Det kan vara brist på de som är riktigt duktiga på tolkarbilderna. I det här fallet så får man många olika bilder från varje prostata MR-undersökning. Den röda området har ritat in var prostatan sitter på den här bilden. Och ni ser ju alla hur svårt det är att identifiera ens var prostatan sitter här. Och ännu svårare kanske att se var det kan finnas en tumör. Men då har vi också bildanalysprogram, precis som bröstcancer. Den här gula pilen visar att det är ett litet område som datorn har hittat där vi ska titta extra noga om det finns en tumör. Och guidar oss att ta prov på rätt ställe i prostata. För ofta är en tumör kanske ganska liten i prostata, men den kan vara aggressiv för det förstås. Hur som helst så vill vi få en träffsäkrare diagnostik. Och här har vi pågående forskningsprojekt, faktiskt lite en gränsöverskridande med Sofias grupp också. Men för att se om det verkligen är en cancer, då måste vi ta vävnadsprov, det kommer inte ifrån. Och för innan vi hade de här fina metoderna, då kunde man se med ultraljud och en stav som man för in genom ändtarmen som fingret, så får man en bild på skärmen, där ser man var prostatan är. Man kan inte riktigt se var tumörerna sitter, för bilden är lite dålig upplösning. Man kan i alla fall säga att man sticker rätt ställe, att man sticker i prostata. Men kanske inte mycket mer än så. Då tog man så kallade blinda prov. Men idag har vi en fusionsmetod. Och på den här bilden till höger är en tredimensionell rekonstruktion från en magnetkamerabild. Det gröna området är en tumör som sitter på lite ovanligt ställe i prostata. Det har MR-bilderna hittat. De där vita strecken är på sidorna, det är där vi brukar ta blinda prov. Så gjorde vi alltid förr och då missar man ju klart en tumör. Så träffsäkerheten kan bli mycket bättre. Och alla de här data jag har samlat ihop här, det matar vi en dator med för att öka träffsäkerheten i vår diagnostik. Men sen finns det en AI-aspekt till på det här. Det är patologläkarna som ska se i vävnadsproven om det är cancer eller inte. Och de här små kolvarna av vävnaden vi får ut undersöks noga. Ni ser några mikroskopbilder där. Det är ju så att mikroskopglasen, de placerar inte patologläkande mikroskop längre. Nej, de scannas in och så diagnoserar man på en datorskärm istället. Man kan snabba upp processen på så vis, men i det här fallet så kan man använda bildanalys här också. Och det kan vara svårt att säga, ett par gröna små punkter där. Där har datorprogrammet identifierat små områden med cancerceller. Så då kan patologläkaren förstå upp bilden och titta noggrant och inte missa något litet område med cancer. Ett interaktivt hjälpmedel för patologläkaren, men inte för att ersätta det. I några av våra projekt har vi sett att det här programmet kan prestera lika bra som en patologläkare. Så, Fia. Intressant. Hur ska vi nu sammanfatta det här? Mm.
Från mitt perspektiv så tror jag att vi kommer att kunna utveckla och förbättra bröstcancerscreeningen med hjälp av AI. Ja, jag håller absolut med dig. Från mitt perspektiv så tror jag att det här kan hjälpa oss väldigt mycket att utveckla ett bra system för att verkligen kunna hitta de prostatacancer vi ska hitta och behandla. Precis. Så inom de två vanligaste cancersjukdomarna så finns det väldigt många uppgifter för AI. Det är allt ifrån riskbedömning, bildanalys och digital patologi. Vi jobbar med olika sjukdomar. Vi har samma mål. Tillsammans tror jag vi kan hjälpa varandra mycket. Vi kan vara starkare tillsammans. AI, det är en hype kan man säga, men det är också en väldigt stor hjälp. Tack så mycket. Tack. Tack Anders och Sofia. Jag har en fråga till er, men den är ganska svår. När kan patienterna börja få verklig nytta av det här? Ja, svaret är att vi redan har det. Jag tror jag har visat några exempel på hur vi redan använder AI och... Alltså, de här metoderna som vi har fått beskrivet idag, det har ju utvecklats så snabbt. Så inom ett par år så tror jag vi kan få ännu mer hjälp med träffsäker diagnostik. Mm. Absolut. Vad säger du, Sofia? Just inom mammografiscreening så är det ju de här framåtblickande studierna som vi väntar på. De är nog rätt så snabbgjorda för att det finns ju väldigt mycket material att tillgå eftersom det är så många kvinnor som screenas per år. Så behöver man alltid en liten uppföljningstid. Så att jag skulle säga att 2-3 år så har vi nog de första liksom ganska säkra resultaten från de här studierna. Mm. Så får vi se då. Intressant, det låter ju väldigt lovande. Tack så jättemycket. Tack, tusen tack. Vi ska stanna en stund till i tema cancer och nästa talare är Elin Trägård, docent och överläkare i nuklearmedicin som ska berätta om hur man kan använda AI vid spridd cancer. Välkommen Elin. Tack så mycket Lisa. Nu har Anders och Sofia berättat om hur man kan få AI hjälpa till med att hitta själva den primära tumören. Och jag ska berätta om hur jag ser att man kan använda AI för att hjälpa till med att hitta spridning av tumörer. Och i min grupp så använder vi en metod som heter PET-DT. Så jag tänkte börja med att berätta vad det är för någonting. Lite svår förkortning. PET står för positronemissionstomografi. Och DT är datortomografi eller skiktröntgen. Och vad man egentligen gör är att patienten får en liten mängd svagt radioaktivt läkemedel. Och det är lite olika beroende på vilken tumör man vill titta på. Men ganska ofta är det något så enkelt som en sockermolekyl. För tumörer behöver mycket socker för att kunna leva och dela på sig. När patienten har fått det här ämnet så får de ligga i en kamera. Och vi kan ta fina bilder. Och bilden till höger visar ett snitt från en sån här PET-DT-undersökning från bäckennivå. Och ni ser lite pilar som pekar på små strukturer. Och det är lymfkörtlar som har då tagit upp det här radioaktiva sockret och visar på att här finns det metastaser. Men hur kan AI hjälpa till i detta? Jag tänkte ge 3 olika exempel till er. Det första är en sak som att bara hjälpa doktorn i vilken ordning man ska granska undersökningarna. Prioritera helt enkelt. Det kanske låter tråkigt, men som det ser ut idag, så när jag ska sätta mig och granska undersökningar så har jag en lång lista. Och jag vet egentligen inte vilken som är mest bråttom att ta i. Var finns det till exempel ett återfall av cancer som den behandlade läkaren måste känna till och snabbt kunna sätta in en behandling till? Men om man hade haft en AI som först snabbt skannade igenom alla bilder och sen berättade för mig att här ska du börja för här finns det något farligt, så hade det varit till väldigt stor hjälp för den enskilda patienten. Ett annat exempel är att se AI som en kollega till doktorn. Någon som kan peka ut, här ser det farligt ut på bilderna, titta extra noga här så att man inte missar någonting och vara ett stöd. Och framförallt kan det nog vara viktigt på mindre sjukhus där man inte har lika många kollegor nära till hands att vända sig till.
Ett tredje exempel är att låta datorn göra avancerade beräkningar av bilderna som tar för lång tid eller är för svårt för att vi ska kunna hinna med och göra det manuellt. Jag ska strax återkomma till vad man kan använda det till. I de här forskningsprojekten så tar vi informationen både från datortomografibilden och från PET-bilden för att lära datorn att hitta vad som är tumörer och i vilka organ sitter de här tumörerna. Så vi har låtit ganska många radiologer rita i bilderna. Detta är lever, detta är mjälte, här sitter en lymfkörtel. Och andra doktorer ritar i PET-bilden, här sitter tumörer. Och sen så skickar man in den informationen till de här neurala nätverken som Einar pratade om för att datorn ska lära sig titta på många bilder och titta på detta. Och i exemplet på bilden här så har datorn markerat ut olika tumörer i skelettet och ritat det i rött. Och vad kan man använda detta till? Dels för att bara hitta själva tumören, men också kunna räkna ut saker, till exempel hur mycket tumör har man, hur stor tumörbörda finns i till exempel skelettet eller i levern. För det har man nämligen sett att det spelar roll för patienten. Man kan använda sådana här mått för att säga något om risk till patienten. I den vänstra bilden så man visar att patienter som har lite tumör i skelettet vid en prostatacancer har en mycket bättre risk än de som har mycket tumörer i skelettet. Och det kan vara viktig information till den doktorn som ska behandla patienten. Att här har vi en större risk, då kan vi vara lite mer aggressiva med behandlingen. I bilden till höger, då är det inte en PET-bild utan en mer konventionell så kallad skelettskintigrafi. Där har man också räknat ut tumörbörda i skelettet och kommer med en siffra. Hur stor andel av skelettet är det som har tumörer? Och just denna metoden att automatiskt beräkna det utvecklades vid Lunds universitet för en del år sedan med lite enklare AI och är numera en kommersiell produkt. Och där har man visat i väldigt många studier att det är viktigt till exempel för att kunna följa hur bra en patient svarar på en behandling. Så i den här figuren till vänster i bilden, det är en ursprungsundersökning innan man sätter in en behandling. Och sen ser ni att det är fler röda markeringar i bilden till höger. Det visar att den här patienten tyvärr inte svarade på just denna behandlingen. Den hade inte så bra effekt. Och det är ju jätteviktig information till doktorn som behandlar patienten. Att här ska vi byta till något annat som kan ha bättre effekt. Och som gör att denna patienten slipper svara biverkningar av en medicin som inte är till någon nytta. Så det var några exempel på hur jag tror att AI kan användas inom nukleärmedicin. Och som det pågår forskning på. Det är lite mindre långt framme än de exemplen som Sofia och Anders visade. Och till stor del är det för att PET-undersökningar är ganska komplexa tredimensionella undersökningar med väldigt mycket information. Så det ligger några år längre fram i tiden. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Elin. Vad skulle du vilja göra med AI och det område som du arbetar med, som liksom kanske inte ens är påbörjat ännu, men som kan finnas i en framtid? Ja, en av utmaningarna i just mitt område, det är att vi vill att datorn ska lära sig att känna igen så mycket. Det ska inte bara funka på till exempel prostatacancer, utan det ska funka på väldigt många olika typer av diagnoser man kan ha. Och då behövs många bildexempel för datorn att titta på. Också att kunna plocka in undersökningar från flera olika sjukhus. För jag som tittar på bilder härifrån, om jag skulle titta på bilder som kommer från Stockholm, så hade jag inte haft så svårt att tolka de bilderna. Men de ser lite annorlunda ut för att det är olika typer av maskiner vi använder. Och en dator tycker att det är svårt. Så man behöver väldigt många olika exempel för just göra det generaliserbart, att det ska funka överallt. Mm.
Men det är verkligen ändå möjligt att kanske göra det på sikt på över liksom en stor mängd organ. Nu visade du ju skelett just, och skelettet är väl sig ganska likt från människa till människa, men det är ju inte alla organ. Ibland finns det ju rätt stora individuella skillnader. Precis, skelettet är lite lättare än till exempel lymfkörtlar som kan sitta på många olika ställen i kroppen och se ganska olika ut. De kan vara väldigt små och de kan vara stora. Så där finns en utmaning. Okej, men den kan vara lösbar. Ja, det tror jag. Ja, bra. Tack så jättemycket, Elin. Tack. Nästa talare är Lars E. Olsson, professor i medicinsk strålningsfysik, som ska tala om hur AI kan hjälpa oss vid strålbehandling. Välkommen. Tack så mycket. Det blir mycket mer cancer, och det är faktiskt så att 30% av Sveriges befolkning kommer att drabbas av cancer. Det är en av tre. De som får cancer, hälften av dem kommer att behandlas med strålbehandling. Och strålbehandling är en mycket bra behandlingsmetod, men jag tänker berätta hur AI kan göra den ännu bättre. Strålbehandling går till så att det är en stor maskin som roterar kring patienten och ger strålning till det området som man vill stråla på. Och man kan visa det här i lite mer schematiskt, där en strålning går genom bäckenet på en man, och till höger om den så ser ni en datortomografibild som genomskärning, så ser ni hur strålningen går. Strålningen riktas ju mot det man vill stråla på, det vill säga tumören, och där vill man uppnå väldigt hög dos, och då behöver man stråla med många fält från olika riktningar, som ni ser i den här bilden. För en hög stråldos, det är det som botar cancer. Tyvärr kommer också annat som ligger i vägen för tumören att få stråldos. I det här fallet ser ni till exempel skelettet som får strålning. Och det vill man inte ha. Därför är det väldigt viktigt när man ska ge strålbehandling att man identifierar tumörområdet noga. Man identifierar också det som kallas riskorgan, det man inte vill stråla på. Och man säger då att man optimerar strålbehandlingen. Här ser vi igen en bild i nedre delen av kroppen, bäckenet, där man har ritat in det området, det vill säga prostata, som man vill ge hög stråldos. Ett grönt område. Att göra detta är mycket manuellt arbete. Det kräver många personer som arbetar tillsammans, och det är tidsödande. Som sagt, närliggande organ får också stråldos, och det ger risk för biverkningar. Så därför tänkte jag idag berätta om hur man på ett lite mer effektivare sätt ritar in just riskorganen. Och vi tar då ett exempel. Vi är igen i bäckenet, och ni ser skelettet som lyser vitt, och blåsan som är i mitten av bilden, som jag väljer att förstora här, för det är den vi ska jobba lite med. Och ni ser också en röd ring nu, och i den ringen finns en penna som någon håller i någonstans, och nu ska vi rita in blåsan då. Och vi ritar ytterkonturen kring den, det är en tunn blå linje hela vägen runt, och ni ser att det tar en liten stund att göra det. Det är inte vem som helst som kan göra det heller, för man måste kunna anatomi. För snart kommer vi i närheten av prostata, och då ser ni att ni svänger upp här och följer gränsen mellan blåsan och prostata. Och hela varvet runt så är man ändå inte riktigt nöjd, utan man måste justera lite grann så att linjen följer blåsan. När man då är nöjd så har man ju ritat i ett snitt. Men om man ska täcka en större del av kroppen så måste man rita i många snitt. Och som ni förstår så tar det en bra stund. Här är då ett aktuellt fall där man har gjort en manuell utritning. Inte bara av blåsan, utan även av skelettet, tarmpaketet, ändtarm. Och om man gör det i hela området då, så tar det ungefär 40 minuter. Ganska lång tid. Så det här tänkte vi att det här måste AI kunna göra bättre och hjälpa oss med.
Och det fina då, det är att vi har träningsdata som Einar pratade om, och det är redan ritade patientbilder sedan flera år tillbaka där man har gjort detta. Och då tränar vi upp en modell som ritar likadant som de här personerna har ritat i bilderna. Så verktyget som vi får ut, det är ett datorprogram som gör den här utritningen åt oss. Och det är en av de forskningsprojekten som vi arbetar med i forskargruppen. Så här var den manuellt utritade bilden, och när vårt datorprogram har ritat så ser det ut så här. Och då är den utritad med vårt program, och då tog det bara 4 minuter. Och då tycker kanske någon då liksom att ja, men det blir en likadan bild, vad är finessen med det? Jo, det är precis det som är finessen. Det ska bli likadan utritning som bilden till vänster. Så maskinen ska göra ett lika bra arbete som man gör manuellt. Men det här är mycket snabbare. Det tar 4 minuter att rita ut det, och man behöver ju inte heller sitta och titta på när datorn arbetar i 4 minuter. Man kan göra något annat under tiden. Så om vi använder AI i strålbehandlingen, vad kan det leda till? Jo, stora tidsbesparingar, och det öppnar för flera möjligheter. Man kan använda det för att inkludera ytterligare information om patienten och på det sättet individanpassa strålbehandlingen bättre. Och så kan man naturligtvis effektivisera arbetet. Och då får man en ökad effektivitet och precision i strålbehandlingen. Man kan använda den effektiviteten till ökad tillgänglighet och korta väntetider. Men oavsett så får vi både bättre bot och färre biverkningar. Jag har bara visat ett exempel hur man kan använda AI-strålbehandling genom att rita riskorgan. Men man kan naturligtvis använda det på flera andra sätt också. Till exempel räkna ut stråldosen, som vi också arbetar med i forskargruppen. Tack. Tack så jättemycket, Lars. Det här såg ju verkligen ut att fungera extremt bra. Finns det någonting som inte fungerar så bra än med AI i de här sammanhangen? Ja, jag har visat ett exempel som fungerar bra. Och om man använder det här på riktigt, så att säga, så måste man gå in och korrigera vissa utritningar, och då får man använda några minuter. Man kan använda ända upp till 10 minuter ibland för att korrigera, men det har fortfarande sparat 30. Mm. Så vinsten är stor ändå. Mm. Ja, men verkligen. Finns det någonting annat som du skulle vilja utveckla på det här området som ni ser för er framöver? Ja, det är just automatisk utritning av tumörområdet. Det är mycket svårare för att kunna göra det, så räcker inte informationen i bilden, utan även i andra provsvar och det som sitter i onkologens huvud. Ah, och det sitter inte riktigt i AI:ns huvud än? Nej, det gör det inte. Nej, men det skulle kunna vara möjligt att få dit det? Absolut. Ja, bra. Spännande. Vi ser fram emot den utvecklingen då. Tack så jättemycket. Tack. Nu ska vi gå vidare med en fråga till er. Och den kan ni svara på som sitter här i rummet och ni som följer oss via länk, förutsatt att ni har tillgång till något digitalt och uppkopplat hjälpmedel. Alltså att ni har en smartphone eller en surfplatta, eller att ni sitter vid datorn, vilket ju ni gör som följer oss på länk. Som Einar Heiberg förklarade i sin presentation och som flera har nämnt sedan dess, så behövs det väldigt mycket patientdata för att kunna träna AI-systemen till att göra rätt sak. Träningen måste verkligen göras med, i allmänhet med riktiga uppgifter från riktiga människor, men materialet brukar vara anonymiserat. Forskaren vet alltså inte vem informationen kommer ifrån, och det vet inte heller AI:n därmed. Med det sagt så är vi nyfikna på hur ni ser på den här frågan. Om du fick möjlighet att välja, skulle du vilja att din anonymiserade patientdata användes till att utveckla AI-system? Och ni kan välja att svara på lite olika sätt på detta. För att kunna svara så gör ni så här. Ni tar och går in via en webbläsare på sajten menti.com. menti.com. Och där får ni fråga om en kod, och så slår ni in koden som ni ser här på bilden. När ni gjort det kommer ni direkt till frågan, och ni kan välja att klicka i ett av de här svarsalternativen och skicka in.
Jag ger er en minut eller två att syssla med detta, så varsågoda. Nu tänker jag att vi kan ta en titt på resultaten. Om någon fortfarande sitter och trycker så fortsätt ni med det om ni vill. Det är helt okej. Mm. Så här ser det alltså ut. Att en stor mängd faktiskt av de som svarat har svarat att ja, det är för ett bra syfte. En inte helt oansenlig del har svarat kanske, men jag vill veta mer om hur min data används. Och några stycken känner att nej, jag vill inte dela min data med detta. Det här är intressanta frågor, inte helt enkla, och vi kommer att återkomma till dem senare. Dels i en av presentationerna som handlar om hur patienter tenderar att tänka kring det här, kring att dela med sig av sin data. Vad säger forskningen om det så långt? Och dessutom ska vi diskutera det lite i panelsamtalet på slutet. Jag hoppas att ni också vill diskutera det med varandra när vi om en liten stund tar paus och ni är ute och har tid att fundera fritt kring det här. Nu kan jag ju inte se er som sitter där hemma vid datorerna, men ni som är här i rummet, hur många tror att ni redan har använt AI idag och kanske delat med er av någon typ av data för att det skulle fungera? Ja, det var ju ganska många. Kanske nästan alla. Och jag tror att ni kan ha rätt. Det kan ju vara så att ni till exempel tog er hit med bil och använde något GPS-system för att titta var det just nu var en trafikstockning. Det kan ju hända att ni har googlat någonting idag och att ni då fick ett resultat som kanske faktiskt inte var samma resultat som er kollega skulle ha fått, eller er klasskompis, eller mamma, eller son. Därför att Google visste vad ni brukar söka på och brukar vara intresserad av och anpassade sökresultaten efter det med hjälp av AI. Eller kanske låste ni upp telefonen med fingret om ni har den sortens telefon. Också AI. Så det finns mest överallt omkring oss faktiskt. Jag föreslår som sagt att ni diskuterar detta vidare i pausen strax. Men för att få höra lite mer om vad ni kan göra i pausen ska jag nu än en gång bjuda upp Sofia Zachrisson som ska få berätta om de prova på stationer vi har här ute. Ja, Sofia. Jo, då är det så här att alla ni som lyssnar på länk kan ju se att hur Lisa ska prova en station faktiskt här där hon ska få prova på att vara röntgenläkare och se om hon kan hitta tumörerna på mammografibilderna och hur bra du är jämfört med AI. Det är ju inte helt lätt, men nej, vi kommer få en liten uppfattning om hur svårt det är. Så att det, ni som är hemma får titta på en inspelad film hur det går till. Men ni som är här, ni kommer att kunna prova på tre stationer som är uppställda här utanför där mina duktiga forskarkollegor står beredda. Och där ni får då se på mammografibilder och se om ni kan hitta tumörerna och sen klicka igång AI och se vad AI säger. Så jag hoppas det kan bli intressant för er. Spännande. Det här sättet, det här arbetet som ni gör med att anpassa, att prova AI i just bröstcancerforskning och mammografi, det är någonting som faktiskt du nyligen har fått ett pris för, eller hur? Ja, det är sant. LMK-stiftelsens medicinpris som du fick del av. Vad roligt. Vad spelar det för roll för er? Ja, men det spelar ju väldigt stor roll att någon tycker att det man forskar på är värt att satsa på och att det är relevant, det vi gör. Och just det priset gick till vårt projekt om att bygga en stor sån här valideringsdatabas för att ha det här representativa materialet som vi har pratat om här, att det är viktigt att ha en spridning av olika typer av mammografimaskiners bilder och olika typer av kvinnors bilder för att vi ska kunna verkligen veta när AI funkar som bäst och när det inte funkar framförallt. Så att det är ju jättestor skillnad. Ja, men glädjande. Ja, roligt. Tack så mycket. Tusen tack. Ja, ni som är här på plats ska alltså få ta en paus och testa prova på stationerna. Ni kan ta del av diverse lästips och om ni inte redan har tagit ett exemplar av den här tidningen, Vetenskap och hälsa, så ligger det här ute och det går bra att plocka på sig. Ni som sitter hemma kommer alltså få se ungefär samma tips och samma prova på station hemma och ni kan ta er in på tidningen på nätet www.vetenskaphalsa.se. Där hittar ni både tidningen, tidigare tidningar och en podcast som man kan följa. Så tack så mycket för er uppmärksamhet så långt och hjärtligt tillbaka om en halvtimme. Jag är tacksam om ni kommer om just en halvtimme för då har alla satt sig och sitter bra på plats till klockan 16 när vi faktiskt startar. Tack!
Nu står jag ute vid Prova på-stationen i foajén tillsammans med Viktor Dahlblom. Viktor är röntgenläkare, men han är också doktorand, alltså forskarstuderande. Och i sin forskarutbildning så undersöker han hur man kan använda AI vid mammografi, vid bröstundersökningar. Hej Viktor! Hej! Vad är det? Berätta lite grann om hur du forskar, vad din forskning går ut på. Jag forskar på hur man kan använda mammografi eller hur man kan använda AI för att förbättra mammografiscreeningen på olika sätt. Det som jag har gjort hittills har mest handlat om att analysera tidigare undersökningar, för man behöver väldigt många undersökningar för att se hur det fungerar i större skala, och då är det bra att kunna använda tidiga undersökningar, så kan man också se hur gick det sen för de här. Är det någon som har drabbats av cancer och så. Men det som vi tittar på här nu är hur man använder det här programmet mer i kliniken. Och då är det mer som en hjälp i tolkningen, den enskilda bilden för den röntgenläkaren som tolkar mammografibilden. Mm, just det, så då är det som att systemet och läkaren arbetar tillsammans, eller vad man ska säga. Ja. Ja, men spännande. Kan du inte visa lite hur det fungerar? Ja, då ser vi här hur det här programmet fungerar. Det visar en mammografibild här. Då har vi, det är på en kvinna här, det är taget ur två olika vinklar. Så därför så ser man fyra olika bilder här. Mm. Och då visar programmet en score här på, som är score 10 här, som är, då tycker det är den högsta scoren, så det betyder störst risk för cancer, så då tycker den att det här är ett fall där det som man ska vara extra uppmärksam på. Och sen kan man då titta på bilden här och klicka på olika saker som man tycker ser konstiga ut i den. Man kan till exempel klicka här. Så ser man vad den tycker om just den lilla delen av bilden. Mm. Och då sätter den en score mellan 1 och 100 där 100 är störst risk för cancer. Då lät ju inte det här jättehögt. Nej, så det här var någonting som inte är något. Det är en ganska så ser ganska snällt ut det här. Nu är detta en ganska så komplicerad bild där det händer att det finns rätt mycket i den. Så man klickar här så hittar den någonting annat där också. Det är en högre score, så har ni satt det tycker ni verkar ganska så misstänkt. Men eftersom det händer rätt så mycket där, så kan det vara svårt att veta vad det är den som den tycker är viktigast. Så då kan man klicka här nere, antingen här för att se om det är några förkalkningar som ser ut som att det kan vara risk för cancer, eller om det är några mjukdelsförändringar som ser ut som cancer. Mm. Om man klickar så ser man då att det kommer upp här då. Och på ett annat ställe jag klickar på. Där den har satt 95 och 96 som den tycker är väldigt stor risk för ser väldigt misstänkt ut för att det är cancer. Och detta stämmer också med där man har hittat cancer på den här kvinnan. Mm. Så först kan läkaren då få den här scoren för att veta att det är läge att titta väldigt noga på den här bilden. Och sen kan man dessutom få stöd från AI-systemet i att bedöma vad som är de mest riskabla. Ja, och också att man kan bedöma hur riskabelt någonting som man har sett i bilden, vad AI-systemet tycker om just det området. Mm. Skulle du som röntgenläkare ha sett samma saker här? För mig med ett otränat öga så tycker jag att jag kan absolut inte se att det är något skumt där uppe. Men det är inte så konstigt heller, jag har inte övat på det. Men skulle en läkare hitta samma saker som AI? Normalt sett hittar man ju samma saker som AI. Det är väl vissa, ibland gör ju AI-systemet gör ju ibland en del misstag så. Det gör ju förstås även människor och erfarna läkare. Men det är ju det kan ju vara lite andra typer av misstag som den ibland reagerar på, någonting som en röntgenläkare inte hade reagerat på. Mm. Och det här används kliniskt, som du säger, det vill säga det används ute i vården. Är det då så att sitter läkaren och studerar bilden och AI gör sitt jobb separat och sen jämför man? Eller kör man det liksom med AI först och så sen tittar man på de bitar som AI tipsar om?
Som det är nu så brukar man använda det här systemet för att man granskar bilden och sen tittar man vad har den sagt lite vid sidan av eller samtidigt under samtidigt som man granskar den. Så det är ju inte så den har ju, bedömningen är ju färdig när man tittar på bilden, men man brukar först göra en tolkning själv så att säga. Och sen jämför man. Ja, men intressant. Och det är det här som våra besökare här idag kan få testa lite grann med din hjälp och se om de klarar sig lika bra som en AI. Det tror jag kanske då inte att de gör spontant. Men vi får se. Ja, det får man se. Tack så jättemycket, Victor. Tack. Hjärtligt välkomna tillbaka. Ni här och ni där vid datorn. Hoppas ni har haft en skön paus där ni fått lära er någonting nytt, tänka lite och återhämta er lite så ni är beredda på några mer föreläsningar. Vi ska börja med en kort film med Sofia Zachrisson som ni redan har träffat här uppe som ska berätta lite mer om hur AI används inom vården idag. Kommer AI helt att ersätta människorna i hälso- och sjukvård? Nej, det tror vi inte. Det mänskliga mötet är fortfarande centralt. Däremot tror vi att AI kommer att kunna avlasta och hjälpa oss med specifika uppgifter. Jag heter Sofia Zachrisson och är professor och överläkare i radiologi. Vi ser AI allt mer i samhället, men för att införa det i vården har vi väldigt höga krav. AI ska vara minst lika bra som människan. Därför används AI främst inom olika forskningsprojekt just nu. AI finns installerat på sjukhuset men körs parallellt. Alla nya metoder måste genomgå en noggrann kvalitetsgranskning och AI är inget undantag. Därför kommer vi att se en successiv ökning av AI i vården. Vi ser ändå en framtid där AI kan bidra till en mer effektiv och säker sjukvård. Till exempel genom att identifiera vilka personer som har en ökad risk för en viss sjukdom. Då kan vi sätta in resurser för att förebygga detta i tid. Det blir enklare att samla in information om patienten inför en undersökning eller operation. Idag skickas det frågor till patienter i förväg eller ställs på plats när patienten kommit till sjukhuset. Med AI kan vi undvika att misstag sker på grund av att någon viktig information saknas. AI ändrar även hur vi jobbar med remisser. Istället för att läkaren beställer en undersökning så skickas en öppen fråga i ett AI-system som föreslår en undersökning baserat på frågeställningen och patientens sjukdomshistoria. Detta kan bli en mer noggrann sorteringsprocess. Efter en röntgenundersökning sorterar AI ut allt som är normalt, det vill säga där det inte finns tecken på sjukdom. Vissa undersökningar dubbelgranskas idag av flera läkare och där kan en av granskarna göras av AI för att spara resurser. Man kan också använda AI som stöd för beslut. När bilder analyseras kan en riskbedömning göras med AI för att vi ska veta vad vi ska titta extra noggrant på. AI markerar vad vi ska titta och kan också jämföra med tidigare undersökningar, till exempel för att se om en tumör har minskat i storlek. Detta ger oss en snabb och tydlig bild av effekten av en behandling. AI kan se det som inte är möjligt för det mänskliga ögat att uppfatta och kan därför hjälpa oss att planera till exempel strålbehandling mer precis. Det innebär att arbetet kan förfinas och vi kan spara mer frisk vävnad. Detta är bara några exempel. Men en sak är säker. Vi kommer att ha AI som vår nya kollega inom framtidens hälso- och sjukvård. Hittills har vi fått höra en hel del idag om cancer och en hel del om bildanalys. Men nästa talare ska prata om någonting lite annorlunda. Vi ska få träffa Sonja Aitz, biträdande universitetslektor i biomedicin, som ska berätta om hur AI kan hjälpa till att läsa medicinska texter. Välkommen, Sonja. Tack så mycket. Hej allihopa. Nu har vi ju hört som sagt mycket om bilder. Men mycket kunskap finns faktiskt inte i bildform, men istället i textform. Och tillgång till aktuell kunskap är otroligt viktigt för jättemånga när det gäller sjukvård. Det kan handla om läkare som behöver veta vilka behandlingar som ska användas. Det handlar om folkhälsomyndigheter och även behandlingsutvecklare.
Och det är väldigt viktigt att den kunskap som används som beslutsgrundande är aktuellt. Problemet är bara att den kunskapen är ju inte statisk, den utvecklas hela tiden. Och den är också mycket stort. I dagsläget har vi den största litteraturdatabasen för medicinsk forskning, över 30 miljoner artiklar. Och i alla av dessa finns alltså möjligtvis ny relevant kunskap för varje beslut. Så hur ska vi hantera detta? Ingen människa kan läsa 30 miljoner artiklar. Och problemet är inte bara att det finns så många totalt. Det är att även i en viss forskningsområde, som till exempel coronaviruset, kan mängden vara så stort att det inte går att hantera. Så runt coronaviruset finns en särskild databas som innehåller över 700 000 artiklar. Så det är mycket mindre, men det är fortfarande för många. Så den andra problemen är att den informationen som finns är ju utspridd. Så det är så många pusselbitar som är i många olika artiklar. Så vi kan tänka oss att kanske för 20 år sedan hittade en cancerforskare att läkemedel A har en bra koppling till en protein B. Och 10 år senare kanske hittade en diabetesforskare att det finns en tät koppling mellan protein B och C. Och förra året kanske hittade en coronaforskare att protein C är väldigt viktigt för SARS-CoV-2 coronaviruset. Sannolikheten att den här coronaforskaren även har läst en artikel från diabetesforskning och en från onkologi som för flera dekader innan är ju väldigt, väldigt låg. Och det är här AI kan komma in. Så AI-baserade textmining-verktyg, alltså språkanalysverktyg, kan hitta alla dessa pusselbitar som är utspridda och kan sätta ihop dem. Så att vi faktiskt har en helhetsbild av kunskapen som finns. Och hur går detta då till? Det första steget är oftast att hitta vissa nyckelbegrepp. Att snabbt läsa igenom alla texter och markera, så att säga. Och det kan handla om att markera alla sjukdomar, markera alla behandlingar, alla gener, proteiner, olika processer i cellen och så vidare. Det beror helt och hållet på vad forskaren vill ha. Nästa steg är att hitta kopplingar mellan dessa nyckelbegrepp. Till exempel att A aktiverar B, eller som här i den exempel att den här SARS-CoV-2 binder till ACE2. Så detta kan sedan hjälpa oss att knyta ihop dessa pusselbitar. Och textanalys är såklart inte bara viktigt för medicinsk litteratur, men även för andra sorter av texter. Så till exempel patientjournaler innehåller ju också många sådana nyckelbegrepp som vi kanske vill extrahera. Och det kan handla då om till exempel vilka läkemedel en person får, vilka symptom den har och i vilken tidsförhållande de har dykt upp. Och den information, om vi kan extrahera den från de här fritextdelar av patientjournalerna, kan då användas för både strukturerad forskning men också för att hitta en individanpassad behandling för just den här patienten. Och det är extremt viktigt, framför allt när man har kanske sjukdomar där det inte finns etablerade behandlingar och man kanske vill återkoppla till forskning. Problemet är att klinisk patientdata är extremt känsligt, så vi kan inte bara dela ut den till alla AI-forskare så att de kan leka med den. Och för detta vill vi då skapa en databas där vi har kliniska patientjournaler och hitta på patienter. Så de är skrivna av riktiga medicinstudenter och riktiga läkare, men inte är sensitiv, för de inte innehåller ingen riktig persondata. Och då har vi samma textstruktur som i riktiga patientjournaler, men ingen sekretessproblem. Och en sån databas håller vi på att samla in just nu. Och den kan då lämnas ut fritt till alla AI-forskare som sen kan använda detta för att utveckla svenska språkanalysverktyg, så att vi inte längre halkar tillbaka jämfört med andra länder som har mycket bättre kliniska språkverktyg än vi har i Sverige. Så textanalys kan användas för många saker, för litteratur, för patientjournaler, men även för många andra sorters texter. Så pandemin flaggades faktiskt av en språkanalysverktyg som gick genom olika sorters informationstexter och till exempel nyheter.
Och man kan använda det alltså också för det här syftet. Man kan gå genom sociala medier och hitta misinformation som sen kanske folkhälsomyndigheterna kan arbeta emot. Man kan extrahera information från olika databaser som vi har. Så det beror helt och hållet med vilka filter man tittar på texten, så att säga. På samma sätt som två personer kan läsa samma text men har olika frågeställningar och vill hitta olika typer av information i samma text. Och sen kan vi då få många olika typer av kunskap ut beroende på hur vi har letat. Det var det. Tack så mycket. Tack så mycket, Sonja. Väldigt intressant. Vad är den största utmaningen i ditt arbete just nu? Det är ju, eftersom vi jobbar också med klinisk språkanalys, är det att få tillgång till texterna. Det är väldigt många steg man måste gå igenom innan man kan få tillgång till texterna. Och det är också egentligen, det är bra också, för vi vill inte att en sån känslig data delas fritt. Men samtidigt kan detta verkligen förlångsamma forskning. Går det att komma runt det på något vis eller förbättra den, liksom minska den svårigheten? Jag tror, vi kan inte komma runt att jobba med klinisk data om vi vill använda ett språkverktyg i kliniken efteråt, för måste validera det på riktig data i slutändan. Men vi tror att sådana samlingar av dessa databaser med hittepåtexter som liknar kan vara ett sätt. Och det andra är att vi och sjukvården till exempel, vi forskare och sjukvården, vi jobbar tillsammans och hittar sätt så att vi kan avidentifiera texterna på ett bra sätt. Okej. Och den här databasen med hittepådata som du säger, som ni håller på att bygga upp, kan du säga något om tidsperspektivet på det? Är det långt kvar innan den kan användas? Eller I principen har vi planerat att släppa all text som kommer in mer eller mindre i realtid, så vi måste först lite kvalitetsgranska. Så det beror helt och hållet på hur många läkare och medicinstudenter är villiga att bidra. Okej, då hoppas vi att det blir många då, med andra. Ja, tack. Tack så jättemycket. Hej då. Nu säger jag välkommen till Johan Nilsson, överläkare i thoraxkirurgi och lektor inom AI och bioinformatik, som ska tala om AI och organfördelning vid organtransplantationer. Välkommen, Johan. Tack, Lisa. Rättvisa organtransplantation med AI. Cirka 150 000 transplantationer görs varje år i världen. Av dessa är ungefär 10 000 hjärttransplantationer. Trots att det är relativt mycket så räcker det bara till knappt 10% av det behov som finns. Detta innebär att vi på något sätt måste prioritera vilka patienter som ska få tillgång till en transplantation, det vill säga sättas upp på en väntelista för transplantation, men även vilken patient när det blir en organ tilldelat som ska få detta organet. Och ser vi i Sverige så är det 500 patienter som har en jättesvår hjärtsvikt som skulle behöva ett organ, men vi gör bara 50-60 transplantationer. Då kan man ju titta på, ska vi prioritera efter väntetiden, den som har väntat längst? Det är ju rätt så vanligt att man har det inom sjukvården. Man tar det i turordning. Eller den som är sjukast. Eller den kanske som har mest nytta av organet, som kan leva längst efteråt och förvalta organet på bästa möjliga vis. Om man tittar på hur en process går till när det är hjärttransplantation, så ser det ut ungefär så här. Det tar 6-9 timmar. Koordinatorn får ett telefonsamtal att vi har ett organ, ett hjärta, som skulle kunna användas för en transplantation. Man gör en kort utredning och tittar på hur bra detta är. Är detta någonting som passar? Och sen tittar man på väntelistan. Vilken skulle kunna få detta organet? Och därefter så konstaterar man, passar de här ihop? Har mottagaren någon form av kanske antikroppar, något som stöter bort hjärtat som inte fungerar? Och finns det ingen som passar så går det vidare till ett annat centra. Så här ser praxisen ut idag. Vi har ett fåtal fakturor vi tittar på. Eftersom detta är en rätt så kort, snabb process som ska ske, så är det i princip dessa sex grejerna vi ser på. Det är blodgruppen som ska stämma. Vi har en form av prioritet, att vi tittar på de som ligger inne på sjukhus och är akut dåliga. Går lite före. Vi vill också att det hjärta som vi har fått erbjudande på ska vara tillräckligt stort så det passar i den nya patienten. Sen tittar man på könet som helst ska vara samma och åldern. Men i Sverige är det också som så att vi har delat in Sverige i olika regioner. Vilket innebär att man
ser till sin egen region först, det vill säga att en donator från den egna regionen ska i första hand gå till patienter i den regionen. Och när det gäller just hjärta då, så har vi delat in Sverige i två regioner. Där Lund då har Mellansverige, det som är lite mörkgrått här, och sen det gröna området, medan Göteborg har då det ljusblå området. Vi tänker oss att det vore bättre om man nyttjade hela landet och hade en gemensam väntelista. Och sen utifrån den valde det bästa matchningen. Och då nyttjar kanske lite fler faktorer än de här 6 eller 8 stycken som man har. Och istället ha en databas där man samlar in kanske 30, 40, 50 patientkaraktäristika. Både på patienten men även donatorn som vi får erbjudande på. Och sen använder man någon form av algoritm för att rangordna vilken som har mest nytta av detta av den patient som står på väntelistan. Med detta så tänker vi då att man kunde använda fler organ samt att man får en bättre överlevnad, ett bättre medicinsk behandling för patienten. För att beforska detta område så behöver vi då mycket data. Det räcker inte med de 1400 vi har nu totalt gjorda i Sverige, det vill säga strax ett nationell databas, utan vi har då jobbat mycket med data från hela världen. Och då finns det en internationell organisation som har samlat data på princip alla transplantationer. Jag tror de täckte in 80-90% av alla transplantationer gjorda sedan början av 80-talet. Och där finns idag 150 000 hjärttransplanterade patienter med uppgifter. Och det 350 centra då som samlar uppgifter till detta. Sen nyttjar vi en teknik som kallas artificiella neurala nätverk. Och det berättade Eina lite om innan hur det fungerade. Och med hjälp av den tekniken och de här internationella databaserna så har vi byggt ett antal modeller för att se hur kan man optimera behandlingen, optimera matchningen. Utifrån de simuleringsförsöken så har vi sett att det finns faktiskt möjlighet att kanske förlänga överlevnad med upp till 3 år samt öka antalet transplantationer. Men vad som kanske är ännu mer viktigt är att vi kan identifiera de kombinationer som kanske inte går så bra så att vi undviker att passa ihop en donator med en recipient där vi ser att det inte kommer att gå bra i framtiden. Så det här låter ju lovande tycker vi. Samtidigt är vi medvetna om att det finns också risker med såna här algoritmer. En sån risk är ju att vissa subgrupper, små grupper, blir diskriminerade. Och här är en grupp från Boston som tittade på detta för ett år sedan i USA. Där det visade sig att en algoritm för njurtransplantation misskrediterade, de diskriminerade färgade patienter och de fick en högre risk vilket gjorde att de kom längre ner på skalan för att få tillgång till ett organ. Och det hela berodde på att man hade byggt algoritmen på icke-färgade patienter, alltså vita patienter. Och det de ville lyfta fram då är att innan man implementerar något sånt här i sjukvården så är det väldigt viktigt att man simulerar, man tittar på olika subgrupper. Hur påverkas de av detta? I vårt fall kanske, hur påverkas de som är äldre än 60 år? Har de svårt att få ett organ? Vi vet ju om att de kanske har en lite sämre prognos, men de borde ändå få samma chans att kunna bli transplanterade. Så för att sammanfatta detta, vi jobbar mycket med just nu att titta på hur man kan optimera matchningen mellan en recipient och en donator. Men det är inte bara detta som vi tror AI kan hjälpa inom transplantation. Det är ju framförallt också den långa tiden efteråt. Då när man ska kontrollera patienten, då den ska få rätt immunsuppression. Samt man ska också se vilken risk har den att det här nya hjärtat stöts bort efter en tid. Och där tror vi också att AI kan vara en stor hjälp. Och slutligen, den här typen av system innebär att man får mer transparens hur själva behandlingen går till, hur själva organmatchningen går till. Och därmed kan leda fram till att vi får mer jämlik och rättvis vård. Tack! Tack så jättemycket Johan, väldigt spännande. Om du flyttar efter ett steg här så ska vi ta upp en gäst till på scen. Jag säger hjärtligt välkommen till Pernilla Gunther som representerar Viking, patientriksföreningen för hjärt- och lungtransplanterade. Välkommen! Tack så hemskt mycket. Mm. Kan du berätta någonting om vad Viking gör? Vad finns ni till för? Ja, dels så är det ju för just de som är hjärt- och lungtransplanterade och för att naturligtvis är ju en transplantation en väldigt livsomvälvande upplevelse. En händelse som inte bara påverkar individen utan hela omgivningen skulle jag våga säga. Så dels så är det ju som en vanlig patientförening skulle jag säga när man ger ett socialt stöd och delar erfarenheter och kunskap.
Men det vi också har börjat intressera oss mer för är ju just också livet efter transplantationen. Alltså, vi lever ju ändå med en livslång medicinering. Och därför så tycker vi just det här är också otroligt viktigt också att hjälpa andra naturligtvis att få ett organ också. Och problemet är ju idag, det är ju donationsveckan nu, är ju just att det är en sån stor brist på kanske speciellt hjärtan och i det här fallet då. Så som Johan sa så är det ju väldigt få egentligen transplantationer per år i Sverige just för hjärtan. Just det. Hur ser du då på det som Johan beskriver här, möjligheten att AI skulle vara inblandat i framtiden i att avgöra vem som ska få ett hjärta? Ja, det här är jättespännande redan idag, därför att det finns ju väldigt många som undrar just hur får man ett organ och hur sätts man upp på en väntelista överhuvudtaget. Och det finns ju många kriterier som Johan visade för det här. Men framförallt så är ju jag övertygad om att vi behöver hitta nya metoder för att det ska bli också så ändamålsenligt som möjligt när vi nu har den lilla tillgången på hjärtan som det ändå finns. Så även om antalet organ skulle öka för att ni som är här naturligtvis redan är så duktiga och har skrivit in i donationsregistret och har ett donationskort i fickan och allt det där. Så det förutsätter jag ju naturligtvis. Men även så behövs det ju alltså verkligen kanske nya metoder för att just se att det blir just så bra som möjligt. Och här är det ju en viktig etisk och moralisk fråga också naturligtvis som man måste ta hänsyn till. Det ska ju inte vara en åldersdiskriminering egentligen eller beroende på hudfärg eller någonting i de här vanliga diskrimineringsgrunderna. Det ska man ju undvika i allra högsta grad. Så att här finns det ju verkligen en möjlighet, tror jag, med AI att hitta nya sätt att tänka just utifrån är inte ett nyttoperspektiv i sig, men just för överlevnad. För det är det allting handlar om till syvende och sist. Att man får livet som en gåva och kunna göra någonting bra av. Mm. Just det. Johan, vad ser du som den största utmaningen nu i detta med just rättviseperspektivet? För det låter ju lätt att säga att det ska bli så bra som möjligt. Men bra här, som du ganska tydligt visade, är ju inte något helt objektivt, utan vad är det som är bra? Vad är det som är viktigast? Är det många år? Är det vilka år det är? År tidigt i livet eller år sent i livet? Eller en massa andra saker som kan vara involverade? Hur hanterar man de frågorna som forskare och utvecklare av detta? Ja, det är ju som du säger, det är ju det de tog upp också i den här Boston-gruppen, att vad är det etiska bästa resultatet? Och det är ju inte självklart, för det är inte bara antal år kanske. Det kan vara livskvaliteten. 5 goda år är kanske mycket bättre än 10 dåliga år. Det är ju så man kan resonera. Och här finns nog inget enkelt svar på detta, utan detta är nog viktigt att man då innan man bygger sådana modeller försöker tänka igenom detta. Vad tror vi är det bästa för den stora allmänheten? Sen tror jag givetvis att livslängden har en stor betydelse. Och likadant en låg komplikationsfrekvens och sen att man mår bra. Men sen är det ju som, jag menar, vi har ju äldre, yngre. Hur ska man fördela det? Ska vi ha en könsfördelning som är exakt likadan? Vi vet ju att det är lika många kvinnor och män som donerar, men det är mycket vanligare med män som har en svår hjärtsjukdom. Mm. Hur ska man hantera det, så att säga? Det kan man också tänka sig. Ja. Kan det matchas på tvärs då, hjärtan just? Kan manshjärtan sättas i kvinnokropp och vice versa? Ja, det kan man. Men vi vet att oftast kan det vara lite sämre resultat om ett kvinnohjärta sätts in till en man. Mm. Ja, det är ju ingen tvekan om. Det är svåra frågor med vad som är det rättvisa. Men att det skulle kunna bli fler organtransplantationer, fler donationer och fler transplantationer, det är ju tveklöst bra. Och det nämnde ju du också, Johan, att det här AI-systemet ja. Skulle kunna göra fler transplantationer. Men hur då? Jag tror det finns två grejer här. Det ena egentligen inte har så mycket med AI att göra, utan det är snarare att om du har ett större område och du kan hitta den perfekta matchen så gör det lite lättare. Det vill säga att kanske ett nordiskt område som man matchar organen vore kanske lite bättre. Men framförallt så bör vi ha en nationell väntelista och en nationell donatorsområde. Sen det andra är ju då att det är nästan 2/3 av dem organ vi tittar på som vi bedömer kanske inte är tillräckligt bra, vi säger nej till. Och här tror jag en AI-modell kan lyfta det så kanske vi kan acceptera hälften. För jag tror i viss mån nattetid, man är ensam eller man kanske pratar med en kollega, man känner sig osäker.
nej, det är bättre att vi säger nej, för vi tror, vi har inte sett det här innan, vi tror inte detta fungerar. Men en modell som har tränats på 150 000 patienter har lättare att säga kanske att nej, men här går det. Ja, okej. Pernilla, avslutningsvis, hur skulle du vilja att det här såg ut när det här systemet var fullt ut i bruk? Hur skulle du vilja att det blev då? Ja, naturligtvis. Så en dröm är ju naturligtvis att ingen ska behöva dö i väntan på ett nytt organ. För så är det ju. Jag vet att en siffra var 15% tidigare i alla fall som dog i väntan på ett nytt hjärta till exempel. Och hjärtsvikt är ju en lurig sjukdom, för den smyger sig på under årens lopp. För min egen del så fick jag en akut hjärtsvikt och blev alltså akut dålig och tillhörde inte den här normen då av äldre män i första hand som har hjärtsvikt. För övrigt är det 150 000 ungefär människor som drabbas av det varje år, eller har det så att säga under flera år. Jag var 42 när jag fick det och stämde inte in på de här traditionella kriterierna. Så att självklart är det så att man kan ju faktiskt behöva ett nytt hjärta eller ett annat organ när som helst i livet, beroende på vad man helt enkelt råkar ut för, sjukdom, olycka och så vidare. Och då behöver ju alla faktiskt tänka till också. Är man villig att ta emot ett organ, då kanske man också behöver vara villig att ge. Så återigen proklamerar jag gärna detta med att faktiskt skriva in sig i donationsregistret. Tack så jättemycket, Pernilla. Vi ska strax få träffa dig igen i panelsamtalet. Och till Johan säger jag stort tack för din presentation idag. Tack. Nu ska vi få träffa Anetta Boleiko, medicinedoktor och röntgensjuksköterska, som ska berätta lite om patientens inställning till AI och teknologi i vården. Välkommen, Anetta. Tack så mycket, Lisa. Under dagen har ni fått höra att det pågår mycket forskning om hur artificiell intelligens kan användas inom bilddiagnostiken. Själv forskar jag om patientens perspektiv i cancerdiagnostiken, och jag har funderat över vad forskningen visar om patientens perspektiv på artificiell intelligens i bilddiagnostiken. Och jag har kommit fram att det finns mycket få forskningsstudier inom området, både i Sverige och globalt. Men befintliga enkätundersökningar och intervjustudier visar att patienter är såväl lite tveksamma som nyfikna på att AI kan komma att användas inom bilddiagnostiken. Till exempel om en radiolog och ett AI-system skulle bedöma en röntgenundersökning olika, föredrar de flesta patienterna att radiologen gör en bedömning, trots att man är medveten om att radiologen också kan göra fel. Forskningen visar att patienter vill helst att ett AI-system fungerar som stöd, alltså inte som ett självständigt system där ingen människa gör bedömningen. Å andra sidan kan patienter tänka sig att lita på AI, men man har svårt att definiera vad exakt är det man kan tänka sig att lita på. Och forskningen visar att patienter inte känner till hur AI kan användas inom bilddiagnostiken. Och vi känner till att vår inställning till nya saker hänger ihop med vilken kunskap vi har om det. Och forskningsresultat visar att informationskällan om artificiell intelligens bland patienter är i regel media, sociala medier och även science fiction-filmer. Och här kommer patienternas nyfikenhet. Man vill veta hur AI kan komma att användas inom bilddiagnostiken. Vems arbete och vems beslut som det kan påverka. Man efterfrågar forskningsresultat om effekter av artificiell intelligens innan det används inom vården. I studierna framkommer också att patienter är bekymrade att artificiell intelligens kan påverka relationen mellan patient och vårdpersonal. Att till exempel empati, förståelse, flexibilitet gentemot patienten kommer att minska.
Forskningsresultat visar också att patienter funderar kring ansvarsfrågan, det vill säga vem är ansvarig vid felaktiga beslut om AI är involverat. Vi, vårt personal, utför vårt arbete utifrån vårt yrkesansvar. Men vem är ansvarig om jag fattar ett felaktigt beslut när jag använder AI? Men forskningen visar också att patienternas inställning till artificiell intelligens handlar inte bara om misstro, utan man även hoppas att artificiell intelligens kan hjälpa till att effektivisera sjukvården, till exempel korta väntetider till undersökningar och tiden det tar att få en diagnos. Nu fick ni höra att det behövs mycket patientdata för att utveckla artificiell intelligens. Ni fick själva ta ställning till den här frågan. Och forskningen visar att patienter är villiga att deras data används för att träna artificiell intelligens. Man vill dock att data ska vara avidentifierat. Man funderar också över ägandet av data och menar att patienten, eller förlåt, jag menar forskaren, inte får äga data, utan enbart få tillgång till det. Ja, så att introducera artificiell intelligens inom sjukvården ställer nya krav, och där behövs kompetensutveckling av vårdpersonalen för att vårdpersonalen ska kunna förstå vilket AI-system man kan komma att använda, för att kunna värdera forskningsresultat om artificiell intelligens och för att kunna informera patienten om det. Och jag nämnde att det finns väldigt lite forskning om patientens inställning till artificiell intelligens inom bildgivande diagnostik. Därför behövs det fler studier, intervjustudier, enkätundersökningar i Sverige globalt för att förstå hur patienter tänker kring artificiell intelligens och för att kunna utveckla information som hjälper patienten till en välgrundad inställning till artificiell intelligens, och så att patienten förstår vilka fördelar men också risker som finns med det. Så vill patienten bli hjälpt av AI? Det är en komplex fråga att svara på. Men för att sammanfatta så visar forskningen att patienter upplever viss växamhet men också nyfikenhet. Man är orolig att kontakten mellan patient och vårdpersonal kommer att påverkas, minskas. Man vill veta hur AI kan komma att användas inom sjukvården, och man kan tänka sig att acceptera AI som stöd. Och man funderar på vem som är ansvarig vid felaktiga beslut när AI används. Och man är positiv till att patientdata används till att utveckla artificiell intelligens, dock avidentifierat. Och man hoppas att AI effektiviserar sjukvården eller bidrar till det. Tack så mycket. Tack så mycket, Anette. Du såg ju vad publiken här och hemma vid datorerna svarade på frågan innan, och hur fördelningen var på ett ungefär mellan vilka som tyckte att det här var okej, det var bra, och det här var, ville de egentligen veta lite mer om, och det här ville man inte alls vara delaktig i. Vad tänker du om de resultaten? Ja, jag tänker, de är ju i linje med det vad forskningen visar, att majoriteten av er i publiken kan tänka sig att data delas, alltså patientdata eller er data, för att utveckla artificiell intelligens, men också då att visa av er efterfråga mer information. Och det är precis det vad också forskningen visar. Jag tänkte på en annan sak, att när vi pratar om hur AI kan användas, eller generellt om hur vården ska vara, så finns det ju vissa saker vi tycker är ganska självklara. Att vård ska vara, den ska vara god, välfungerande, den ska vara effektiv och komma så många som möjligt till godo. Men idag pratar vi ofta om en sak till, att man vill att vården ska bli allt mer personcentrerad. Det är patientens egen upplevelse av sjukdomen och hälsan och hur man vill må, så att säga, vad som är viktigt, ska lyftas fram. Ser du en möjlighet att AI kan förbättra den situationen? Eller är det tvärtom så att det är risk att den här personcentreringen liksom skuggas över eller på något vis hålls tillbaka av AI-användning? Mm. Intressant fråga. Jag tänker att det beror ju på hur vi använder artificiell intelligens.
Men att om vi oreflekterat tillämpar det utan att lyssna på patienten, utan att ta vara på patientens preferenser och värderingar, så finns det ju risk då att AI minskar då möjligheten till personcentrering. Till exempel som det togs upp att om AI är inställt på att ge den bästa medicinska effekten, men för patienten är det viktigt att ha bra livskvalitet, och det är det som jag värdesätter högt, då är det det som också ska vävas in. Så att å andra sidan, om jag använder artificiell intelligens som stöd, precis som jag har andra redskap inom sjukvården, men lyssnar på patientens berättelse och skapar vården tillsammans med patienten, ja, då kommer ju AI att förstärka den effekten då. Okej, så klok användning på detta vis som på andra. Helt riktigt. Ja, fint. Tack så jättemycket, Aneta. Väldigt intressant. Jag ska släppa ner dig lite grann fastän du strax ska komma tillbaks och vara med i panelsamtalet. Tack. Innan vi övergår till panelsamtalet så skulle vi än en gång vilja höra någonting om hur ni i publiken tänker. Nu har ni hört ett antal olika beskrivningar av hur AI används eller kan komma att användas vid diagnoser, vid behandlingar, vid prioriteringar till och med. Och därför så vill vi veta vad ni tänker om den här frågan. Skulle du vara bekväm med att AI ställer din diagnos, att AI föreslår din behandling och att AI prioriterar vem som ska få behandling först eller inte med något av allt det här? Och för att besvara det gör ni likadant som förra gången. Ni använder en webbläsare i någon digital enhet. Ni går in på menti.com, menti.com, och skriver in den här koden. Och då kan ni svara på frågan. I det här fallet, till skillnad från förra gången, så kan man svara, ge flera olika svar. Ni kanske är bekväma med flera av de här sakerna. Och jag ger er ett par minuter till detta. Och det här kan naturligtvis ni som följer oss via länk också göra. Det tickar fortfarande in en del svar. Lite långsammare nu dock. Ni får gärna fortsätta att svara, ni som inte har gjort det än. Och så länge så ber jag panelen att komma ner och ta plats här, så ska jag strax presentera dem för er. Men som sagt, fortsätt att svara på frågan om ni inte har hunnit göra det än. Bra. Här blir bra, tack. Jag tror vi kan ta och lägga upp svaret på skärmen, för nu verkar det som att det har stannat av. Vi ska ta en titt på detta. Vi ser att flest är de som säger att det skulle vara okej om AI föreslår behandling. Och ungefär lika delar tycker också att diagnos är okej och prioritering är okej. Och så finns det en lite mindre grupp som faktiskt inte vill att AI är involverad i någon del av detta. Spännande. Vi ska återkomma till den här frågan strax i panelsamtalet. Men jag ska börja med att presentera nu de som ni har framför er. Ni har just träffat Pernilla Gunther och Aneta Boleiko. Men nu har vi också med oss Mats Johansson, filosof och docent i medicinsk etik och ordförande i Region Skånes etikråd. Välkommen Mats. Tack. Och Ulf Malmqvist som är verksamhetschef för kliniska studier Sverige, Forum Söder. Välkommen Ulf. Tack. Ulf, om vi börjar med dig. Kliniska studier i Sverige arbetar ju med att på olika sätt ge stöd till forskare som planerar kliniska studier, det vill säga patientstudier. Men du har ju en till uppgift utöver arbetet där, nämligen som ansvarig för att bedöma vilka patientdata som ska lämnas ut från Region Skånes patienter till olika forskningsprojekt. Kan du berätta något om hur det fungerar? Ja, det är så att patientdata omfattas av stark sekretess och kan bara användas för vård och behandling. Men så är det så att det kan också användas för ett sekundärt syfte, och ett av de sekundära syftena är forskning. Och för att man ska få använda patientdata för forskning så måste man göra två saker. Det ena är att man måste ansöka till etikprövningsmyndigheten och där beskriva sitt forskningsprojekt och vilka patientuppgifter man behöver för att kunna genomföra det projektet.
När man har fått ett godkännande från Etikprövningsmyndigheten så kan man då gå till sjukvårdshuvudmannen och begära att få utlämna de personuppgifter som man har fått godkänt av Etikprövningsmyndigheten. Och det är så att då måste sjukvårdshuvudmannen göra en egen sekretessbedömning om man kan lämna ut de här uppgifterna utan men för patienten. Och att till dem man lämnar ut dem omfattar och har samma sekretessskydd för patientuppgifterna som vi har inom hälso- och sjukvården, alltså en stark sekretess. Mm, okej. När du såg hur publiken här svarade och förhöll sig till detta med utlämnande av patientdata, vad tänkte du då? Nej, det är väl det vi tror att man har, och vi har ju information på Region Skånes hemsida att patientuppgifter används för forskning och utveckling. Så att vi meddelar alla våra patienter detta, och det finns på vår hemsida. Och när man pratar med patienter så har ju patienter oftast inte några bekymmer med att dela sina data, och man vet om dels vad de ska användas till och att de omfattas av samma sekretesskydd som inom vården. Okej, tack. Mats, jag tänkte fråga dig, vet ni vad, ni ska alla få ta ett steg framåt faktiskt. De är inte så farliga, de som sitter här, som de ser ut, så jag tror vi vågar. Jo, Mats, du är ju yrkesfilosof kan man säga, medicinetiker. Berätta, vad gör Region Skånes etikråd? Region Skånes etikråd sysslar med att ge utbildning till hälso- och sjukvårdspersonal. Vi yttrar oss i särskilt kniviga frågor. Ibland på uppmaning av politiker, ibland på eget initiativ. Vi har under pandemin en etikpodd som vi försöker nå ut med. Och ge ut skrifter då också, där vi försöker täcka högaktuella frågor i sjukvården. Okej. Vad tänkte du om det här resultatet från då den förra publikfrågan som handlade om användningen just av patientdata? Nej, men jag tänker nog att det avspeglar vad jag gissar en tillit i Sverige till både svensk sjukvård och svensk forskning. Och underförstått finns det att det finns något gott syfte bakom detta. Men vi vet ju idag att man utvecklar AI-system för militära syften, för att förfölja människor. Biometriska uppgifter används för att förfölja människor, till exempel vissa stater. Så att jag tror det säger lite också om vår föreställning om hur data används. Mm, just det. Så det är hela samhällsupplevelsen liksom speglas i inställningen till just det här fenomenet? Ja, delvis tror jag. Ja. Mm. Om vi tar en titt på den här senaste frågan då, vad vi skulle vara bekväma med att AI gjorde i vården. Så vad säger, jag tänker Anetta och Pernilla, om vi börjar med Anetta, vad tänker du om de här svaren? Mm. Jag tänker intressant resultat i och med att den övervägande majoriteten här i publiken känner sig bekväm med AI. Att antingen kan AI ställa diagnos eller föreslå behandling, vilket inte är i linje med det vad jag presenterade utifrån befintligt forskningsunderlag. Då tänker jag som så, kan det vara en effekt eller en förklaring nu att nu har vi informerat om, nu har vi berättat om hur AI kan användas. Och då någonstans har ni i publiken hittat förtroende för det. Och så är ni bekväma i att AI används. Jag vet inte. En snabb tolkning. Så skulle det kunna vara. Pernilla, vad tänker du? Jag tänker att föreslå behandling, det låter lite ofarligt ändå. Alltså, men att ställa diagnos, ja, det känns väl lite mer osäkert, eller hur? Men att kunna föreslå olika alternativ för behandling, det kan ju vara intressant att få ta ställning till då. Så att, och prioritet, ja, det är nog ungefär som ställa diagnos. Alltså då blir jag verkligen prioriterad här, eller någon som går före helt plötsligt nu som jag inte tycker ska göra det. Prioriteringsfrågan är starkt knuten till om det är just man själv som blir prioriterad. Absolut, så är det ju alltid, eller hur? Vi vill ju alltid komma före i kön. Så. Ja, nej, men så kan det faktiskt vara lite grann. Alltså, ordet är fritt. Vad tror ni styr våra känslor för hur AI får användas och liksom vad man kan lita på om ni tittar på de här olika svaren? Vad tänker du, Mats? Nej, men jag tror vår erfarenhet så här långt, för många människor, inklusive mig själv, upplever det här som mycket av science fiction, så att säga. Jag har ingen direkt erfarenhet av att testa sådana här system personligen. Eller det har jag, men jag känner inte till det. Det sker i bakgrunden. Men skulle vi göra avancerade matematiska beräkningar så litar vi på datorkapaciteten, och vi litar på maskiner och datorer i många andra avseenden. Så jag tror det handlar mycket om att det är en teknik som kommer starkt nu.
och att vi har inte vant oss, tror jag inte. Jag tror att, om jag får gissa, att ha en AI som beslutsstöd kommer att vara en självklarhet inom otroligt många branscher framöver. Och då tror jag också tilliten kommer att öka successivt. Just det. Och då kanske det spelar roll också när vi ställde frågan att det var det här med att komma med förslag till. Att så länge liksom AI kommer med förslag snarare än faktiskt bestämmer, så känns det tryggare. Ja, idag. På sikt tror jag vi kommer vara bekvämare med att AI bestämmer också. Inom vissa områden. Därför att människor, ja, vi är lite vinklade. Vi kan vara lite smygrasister eller diskriminera på olika sätt. Så att säga. Det kan mycket väl vara så att en AI gör en mer neutral bedömning och fattar beslut bättre än människor i vissa avseenden. Mm. På sikt. På sikt. Mm. Ulf, vad tänker du? Nej. Idag så har vi väldigt få AI-beslutsstöd som vi använder rutinmässigt i vården. Men man kan ju också tänka den andra situationen när vi har lite fler AI-system som används som beslutsstöd, och man kan visa i kliniska studier och kliniska prövningar att det här AI-systemet är faktiskt bättre på till exempel att ställa diagnosen vad doktorn är. Och då kommer man till den andra situationen när man som patient och säger att du har fått den här diagnosen, hur kom du fram till den? Jo, men jag stoppar in dina data där och sen så kom svaret ut där. Ja, men hur gjorde den det? Ja, det vet vi inte riktigt. Och det är det man kallar AI för en black box, så att säga. Så att det är liksom inte transparent på den sidan, utan vi vet vad vi stoppar in. Sen är det ett svart hål och sen så kommer det ut någonting där. Och här kommer ju då så att säga, både myndigheter som godkänner de här systemen, för att det ska man också komma ihåg att de här systemen måste ju godkända av myndigheter som ska kunna använda sig i sjukvården, men det är ju också ett stort ansvar på vården att testa de här produkterna, att arbeta tillsammans med universitetet och forskarna så vi har den kompetensen inom sjukvården och att vi utvecklar tillsammans så att vi kan ta rationella beslut när vi inför detta. För att detta ska införas för att det ska bli patientnytta. Och det kan vara patientnytta på många olika sätt, att vi jobbar smartare, vilket innebär att vi kan ta hand om fler patienter på samma tid. Så att vi har det att fundera på. Mm. Och jag tror att vi kommer lära oss över tid. Och det var väl ingen som trodde när iPhone kom att den skulle slå ut allt annat. Nej, men förvisso. Pernilla, det här som Ulf nämnde med det som man kallar för black box-fenomenet eller black box-problematiken, att man inte vet hur det går till. Men man kanske vet att det fungerar jättebra, för det har man sett i massor av fall. Mm. Hur tror du det påverkar upplevelsen av om det liksom påverkar det tilliten? Eller? Nej, men vi vet ju genom väldigt mycket undersökningar, alltså förtroendet i vården. Jag tror ingen av oss, alla kommer ju att vara, om vi inte redan är patienter så kommer vi att bli det någon gång så. Men allting som handlar om oss själva och den vård vi får eller förväntar oss i alla fall handlar ju om förtroende och tillit. Och merparten av klagomål som kommer in till IVO till exempel som myndighet och även patientnämnder och så vidare, det har ju visat sig handla om kommunikation och information. Alltså, och indirekt handlar ju det också ganska tydligt om bemötande. Och har man inte ett gott bemötande mellan varandra så, eller en bra kommunikation, ja, men då blir det ju direkt så här att doktorn lyssnar inte på mig och därför så tror inte jag på den här behandlingen som jag får. Alltså det är ganska, tror jag, mänskligt beteende. Det är ju samma sak om man går till en butik och ska köpa en ny mobil då, eller någonting annat. Alltså någonting ganska dyrt, någonting värdefullt som kostar mig saker. Och min hälsa är ju det viktigaste jag har. Och mår jag inte bra, då måste jag känna ännu mer en trygghet i med den personen eller personerna jag möter. Så att jag tror att både att dela data eller prata om prognoser och diagnoser med AI, så att säga, utredningar och forskning med AI. Patienterna tycker det är okej, bara man får veta, alltså, vilken typ av information vill ni ha, hur används den och hur får jag veta sen just vad det har kommit fram till. För mycket samlas ju in redan idag när vi kommer in som patienter. Om man skrivs in dessutom och ligger på sjukhus ett tag så får man ju automatiskt mer eller mindre i alla fall. Även om man får frågan och dela, vilket man ofta säger ja till då. Men man har ingen aning om sen vad
den här datan ändå hamnar. Nej. Och jag tror att beredvilligheten, så att säga, att lämna in det här och tycka att det är okej, det handlar ju just om det här förtroendet, tilliten. Och Anetta, du pratade ju också om det här med att liksom vilken information som patienterna behöver för att kunna göra, så att säga, ett informerat val eller ha en välgrundad inställning till AI. Men då blir jag nyfiken på, om man tittar bakåt i historien på hur vi har förhållit oss till medicin och till läkare och till vården, så inte har vi haft koll. Vi har väl inte vetat varför alltid, var våra prover går iväg någonstans och vad det är som läses av och sådär. Vad är egentligen skillnaden nu? Jag tänker att AI egentligen synliggör ett dilemma som finns redan i sjukvården, eller en utmaning att, som vi pratade om innan, att bedriva personcentrerad vård och att göra patienten delaktig i sin vård och skapa den tillsammans med patienten. Så att här ligger ett stort ansvar på oss att informera om såväl artificiell intelligens och vad det kan åstadkomma och vilka brister det har. Precis som egentligen vi redan är skyldiga idag att informera om olika behandlingsalternativ och vilket evidens som ligger till grund för det, vilka forskningsresultat som talar för just den typen av behandling och så vidare. Och också att vi förklarar att kanske då vårt beslut bygger på klinisk erfarenhet, klinisk praxis, men också återigen att vi lyssnar på patienten och har den här kommunikationen och kan verkligen instämma. Det är där tilliten byggs upp. Att den relation som jag har tillsammans med som patient mot vårdgivaren, det är ju där min inställning bland annat till AI kommer att byggas upp, tror jag. Precis som inställning till andra innovationer inom vården. Så att det är ett ansvar som ligger på oss. Ja, visst. Mats, vad tänker du om det här med detta fenomen jämfört med den tidigare medicinen eller den tidigare kanske ofta bristen på transparens som vi har varit helt vana vid? Nej, men bristen på transparens har nog alltid funnits i någon utsträckning. Det som är speciellt här är att ingen människa förstår vad som händer i den svarta lådan i vissa extrema fall. Och det innebär ju att en patient som vänder sig till läkaren eller sjukvården i stort inte kommer få svar på frågor kring underlaget. Man kan få en gissning kanske, och det är ju ett problem. Ett annat, kanske minst lika allvarligt problem, det är om vi börjar mata in principer som ytterst hör hemma i demokratisk övervägande, som till exempel prioriteringsprinciper, där vi idag har en etisk plattform för att motverka diskriminering, se till behov och implementera det på något sätt och sen lita på de resultaten, där vi ställer ett fråga till systemet som egentligen handlar om våra rättigheter och möjlighet att begripa egentligen om vi har behandlats på ett diskriminerande sätt eller inte. Och som vi har sett under presentationerna så finns ju uppenbara risker att de här systemen kanske inte alltid hanterar beslutsrekommendationerna på ett etiskt försvarbart sätt. Mm. Så både medan det pågår och liksom i en tillbakablick så ska man kunna förstå vad det var som hände helt enkelt och vad det var för slags prioriteringar som gjordes för att det ska kunna bli, ja, om vi ska kalla det rättssäkert då kanske. Ja. Ja. Mm. Jag vet att du har varit med om att spela in en podd som Vetenskap och hälsa har producerat som handlar om AI och etiken. Och där så nämner du ju en specifik fråga som vi inte har pratat så mycket om idag. Nämligen att AI-system har ju en väldig potential för att på sikt hjälpa till, effektivisera, förbättra. Men det är ju på sikt det. I ett första skede, så alla innovationer kostar ju tid, kraft och pengar att ta fram nu. Hur kan man se på det, att man sysslar med det här och inte, per definition inte med någonting annat samtidigt? Nej, men det är väldigt viktigt att skilja mellan de patienter man har framför sig och den abstrakta patientgruppen. Och det kan vara så att allt vi gör inom forskningen gagnar patientgruppen över tid. Men priset kan enskilda patienter här och nu få betala. Ja, ökade risker, fördröjningar, undanträngseffekter talar man mycket om i prioriteringseffekter. Det vill säga att lägger vi resurserna på en sak så lägger vi dem inte på en annan sak. Och det kan gälla både inom kliniken men också inom forskningen. Och nu är det ju väldigt mycket hype kring AI och jag tror det är av goda skäl. Så att säga. Men man ska också vara vaksam på vad det kan medföra. Och det kan ju också vara så här att AI-driven ta fasta på det som AI är bra på idag, nämligen där vi har stora datasätt, vi kan träna upp AI.
Medan områden som kanske psykiatri, palliativ vård, äldreomsorg och så vidare kanske inte riktigt, många av de behoven som finns inte riktigt AI-utvecklingen kan få fäste riktigt på grund av att vi inte har bra data. Och att de då nedprioriteras på ett sätt som vi kanske borde se som mer problematiskt. Hur kan man göra, vad är viktigt att tänka på för att utveckla de bästa AI-systemen om man ser till att man uppenbart behöver olika kompetenser, att man behöver tvärvetenskap? Hur ser du på det, Ulf? Vilka kompetenser som behöver vara involverade från början? Liksom? Jag tror att det är viktigt att man har med patienten för att detta ska ju så att säga leda till patientnytta, att man har med patienten tidigt i det här projektet. Det andra är att man har med vårdpersonal, olika typer av vårdpersonal, för det är vården som ska använda de här instrumenten, de här verktygen för att jobba bättre och ge mer patientnytta, men också för att jobba smartare. För att vi vet ju alla att vi har så att säga ett kostnadstak och vi måste liksom bli bättre på att använda de pengar vi har på ett effektivare sätt. Så det tycker jag är jätteviktigt. Sen är det viktigt att man har tidig dialog med forskarna. Är detta något relevant för patienten? Är detta något relevant för hälso- och sjukvården? Eller är det bara så att säga, en intressant forskningsfråga att vi kan lösa detta? Så relevansen är jätteviktig tycker jag. För att man kan göra väldigt mycket med digital teknik, men digital teknik ska användas för att ge patientvärde och ett värde av hälso- och sjukvården. Just det, så man brukar skoja om det är ett svar på en fråga som ingen någonsin har ställt. Det är liksom inte det svaret. Just det. Jag måste få kommentera det också, för det är ganska roligt. Jag jobbar inte bara med transplanterade, utan jag jobbar övergripande med patientfrågor och inte minst patienträttigheter. Men det är ganska intressant att möta ganska många forskare. Jag har rest runt om i landet och träffat ganska många av olika center och så. Och att man inte träffar patienter någon gång i princip. Det kanske är en väckarklocka någonstans också. Att det man jobbar med för att utveckla, det kanske någon gång kan vara bra att träffa de som ska ha nytta av det där sen. Låter inte alldeles orimligt. Anetta, jag tänker också, om jag får bara kort kommentera här också. Ja, återigen, vi hörde idag att det pågår mycket forskning kring artificiell intelligens, men väldigt lite utifrån patientens perspektiv än så länge. Så det bör man ha. Vad tänker du om detta, Mats, med behovet av att liksom involvera olika sidor i saken från början? Nej, men det är en jätteviktig sak för att relevansgöra forskningen och inte missa målet. Samtidigt ska man väl komma ihåg att grundforskning, som det också kan den är lite planlös och det ligger i sakens natur att vi vet inte alltid när vi gör de riktigt viktiga fynden. Så vi bör nog tillåta det också. Lite ska man få hålla på bara för att det är roligt att ställa frågan. Ja, absolut. Ja, det är nog nödvändigt. Avslutningsvis skulle jag vilja be er allihop säga någonting om hur ni tror att uppfattningen om AI i vården, att vår känsla för AI i vården kommer att ha förändrats om 10 år. Hur tror du det kommer se ut då, Ulf? Då tror jag att vi har gett våra patienter verktyg så att de kan hantera sin egen hälsa och utifrån de återkopplingar som får att man kan ta egna beslut. Tack. Mats? Nej, men i vissa avseenden tror jag att tilliten till de här systemen och rekommendationerna kommer att öka något dramatiskt. Samtidigt tror jag att vi kommer att översköljas av information som de här artificiella intelligenserna tar fram och där vi måste hantera det både som individ och hälso- och sjukvård. Riskbedömningar till exempel för alla andra sjukdomar och sådär. Ja, just det. Tack. Anetta? Ja, jag tror att det kommer att hänga ihop med vad vi berättar om AI och att vi klarar av att kommunicera ut det till patienten. Så att mycket på att bero på att involvera patienten i det och informera. Ja, mycket handlar ju då om självmonitorering. Alltså att kunna hantera sina egna hälsotillstånd via till exempel appar eller någon annan medtech-produkt så att säga, kanske, som man har hemma. Och då är det viktigt att man också är med i de här studierna för att ta fram de här produkterna, inte minst. Även där pratar man ju, inte minst i USA har man ju redan testat ganska mycket kring det här med kliniska studier på distans. Och jag kan ju tycka att det ska ses som en naturlig utveckling. Men återigen så handlar det om, alltså, vikten av information och kunskap här.
Så att det behöver vi alla bidra till, oavsett liksom vilken nivå eller vilken del i detta som vi jobbar med. Tack så jättemycket. Stort tack till er för att ni är medverkare här idag. Pernilla Gunther, Anetta Boleiko, Mats Johansson och Ulf Malmqvist. Tack, tack så mycket. Tack. Och nu fortsätter programmet med Erik K. Fernströms stiftelses prisceremoni. Det är Erik K. Fernströms pris till yngre forskare 2021 och Erik K. Fernströms nordiska pris som ska delas ut. Först ska vi få lyssna till Lunds studentsångare. Tack så mycket för att vi får komma och gästa er. Vi är alltså Lunds studentsångare. I alla fall knappt halva kören som vi fick plats med här. Och vi är väldigt glada att få vara här och förgylla lite grann. Och vi ska sjunga ett par sånger. Det första vi sjöng var Edvard Griegs sangerhälsning. Det var alltså en liten hälsning till er. Och vi ska nu fortsätta med en sång som är bitvis lite förknippad med Lund och med Lunds studentsångare och skriven av en tidigare sånganförare. Jag kanske ska presentera mig också. Jag heter Christian Schulze och är sånganförare för den här fantastiska kören. Det är som så att forskningen står i centrum en sån här kväll och eftermiddag, och man kan inte tro det, men de här herrarna är 190 år. Och det går säkert att forska på detta. På lördag, just nu på lördag, så firar vi 190-årsjubileum. För då var det Otto Lindblad som grundade kören i Lundagård. Precis två stenkast härifrån. Och därför tänkte vi sjunga Lundagård utav vår tidigare anförare på 40-talet, Josef Hedar. Lundagård, namn för vår längtan, hemmet där sången bor. Lundagård, mål för vår trängtan, hoppet där spirar och gror. Minns du en vår i Lund? Minns du en stilla sitt skenskött över blomma och gren. Stilla vår hjärta, stilla. Du hör minnenas.
Vi passar på och sjunger en sång till. Så här i denna omgången i alla fall. Och då vänder vi tillbaka till just körens grundare. Är den på? Alltså, ja, okej. Okay. till körens grundare Otto Lindblad, som enligt legenden och sägnen åkte ångbåt mellan Köpenhamn och eller Malmö och Köpenhamn för att göra ett studentutbyte i god tradition med studentsångare. Och på denna båt så skrev han både text och musik till sången Ångbåt. Ångbåtssång, tack. Och som handlar då om ångbåten som gick mellan här så. Denna sägen och legend och historia är inte sann. Forskning har senare visat att den är helt påhittad. Han var inte ens med på båten vid detta tillfälle. Men han skrev dock den här sången, Ångbåtssång. Sätt maskinen igång, herr kapten, sätt maskinen igång, herr kapten. Sätt maskinen igång, herr kapten. Hälsning vi sända från tonernas värld, vänner på stranden som viftar med handen. Farväl, farväl, på din gungande färd. Farväl, farväl. Hör hur vinden i seglen nu susar. Jag flyger bort från min älskling där, men dess bild jag i mitt hjärta bär. Kanske fäller mörden känslans tår. Ack, dess mening jag väl för. Böljan kysser stranden, så vill jag älska, jag vill älska, så vill jag älska, så jag ju älska får. Herr kapten, sätt maskinen igång, herr kapten. Sätt maskinen igång, herr kapten. Hälsning vi sända från tonernas värld, vänner på stranden som viftar med handen. Farväl, farväl. Det var den festliga inledningen på prisutdelningen. Och härmed ber jag Christer Bettholz stiga fram. Christer Bettholz är pristagaren till Erik K. Fernströms Nordiska pris 2021. Och det är en stor glädje att tillkännage ett pris till mycket värdig mottagare. Priset visar på det stora värdet av Christer Bettholz forskning inom blodkärl och blodförsörjning. Prissumman är hela 1 miljon kronor. Detta är, som många av er känner till, ett av de största pris man kan få inom forskning. Vi brukar säga att det är näst störst i förhållande till Nobelpriset. Så det är en stor ära för Lunds universitet att ha detta pris. Och vi är ett stort tack skyldiga till stiftelsen. Christer Bettholz får då priset på 1 miljon kronor med följande motivering. För sin forskning kring blodkärlens struktur och funktion. Hans forskning har varit av essentiell betydelse för vår förståelse av hur blodkärlens celler samverkar.
för att nå den funktionella balans som krävs för att upprätthålla en fungerande blodcirkulation. Med detta ber jag professor Cecilia Lundberg, en av ledamöterna i den Fernströmska priskommittén i Lund, att komma fram och harangera årets pristagare. Tack så mycket. Det är jag som ska ge en harang. Ja, Cecilia Lundberg heter jag och jag pratar å priskommitténs vägnar. Som vi hörde så är det så här att Christer har ägnat sig åt något som är till synes självklart. Blodet är ju kärlet och det är friskt. Tänker man lite längre så ser man att det är inte så okomplicerat som man trodde. Tänker man lite längre till så förstår man att det är jättekomplicerat när det är sjukt. När blodet inte är i kärlen av en eller annan anledning så är det ett riktigt elände. Och tar det stopp i kärlen så är eländet inte mindre. Så det är viktiga saker som du håller på med. Christer började sin bana i Uppsala som ung forskare och studerade där med mycket duktiga forskare som ju närmast är betraktade som legender. Bengt Bestmark, Carl-Henrik Heldin, med flera. Och han studerade främst en liten molekyl som heter PDGF. Jag tänker inte säga vad den heter på engelska, för det kan jag knappt uttala. Där jobbade han med det i cancer. Och han gjorde det som då var top notch. Du klonade de här. Nu känns det som nu gör man det på en kvart eller en, så gör det inte ens. Men det var... På den tiden väldigt framst. Det var för top edge. Det var bra grejer. Och då med det så tittade du på vad det gjorde i cancer och utan och innan och fram och tillbaka. Så landade en professor i Göteborg. Och då så gärna sig på att knocka ut de här proteinerna. Och det var också väldigt fram i början på 90. Du måste börja 91 och ett halvt någonstans med det. Och hittade då det här banbrytande genomförde vad PDGF gjorde för kärlväggen och parasiterna. Parasiter, den här lilla cellen som heter cellen som ligger bredvid. Som ingen hade, alla hade sett den, men ingen visste vad den gjorde. Det hittade Christer vad den gjorde, och den gjorde mycket. Jätteviktig cell. Du hittade andra celler, du hittade tippceller också. Som har att göra med hur när de växer kärlen och de ska förgrena sig. Där jobbade du vidare och till slut så var du rekryterad till Karolinska. Och fortsatte att jobba med parasiterna och såg vad parasiterna gjorde i till exempel blod-hjärnbarriären. Som man kanske hade sett som en liten gräns, någon slags membran. Och som visar sig vara en multicellulär samverkan för att hålla saker innanför och utanför centrala nervsystemet. Du blev också samtidigt, eller lite senare, 10 år senare också professor i Uppsala. Och jobbar nu och sen i alla fall till och med i år med i en translationell miljö som jobbar med väldigt återigen nya apropå AI och big data. Det här är också då ett helt nytt sätt att titta på vilka celler finns var. Och det är till exempel single cell RNA-seq som på det sättet hittar du nya celler. Man måste ju säga att du har hittat ett antal nya celler på det sättet. Och nu tar du de sakerna och tittar inte bara på det här. Nu har varit på den normala funktionen, men nu tittar du ju också på med de här metoderna på kärlsystemet i sjukdom. Till exempel Alzheimers sjukdom, som ju är sånt där som sådana som jag bryr mig om. Och priskommitténs arbete var inte lätt. Det är många som är nominerade som är jätteduktiga. Men det var ganska tydligt, ganska tidigt att du stack ut. Och jag tror att det är, vi såg hur du ständigt varit nyfiken. Hur du har gått från att studera patologi, cancer. För att hitta en molekyl. Hitta den molekylens normala biologiska funktion. Och sen så hitta de cellerna. Och gå vägen tillbaka och börja och titta på patologier igen. Det är ett imponerande arbete. Det får förunnat att få göra den svängen. Utöver det här så säger mina källor att du också är en av SJs bästa vänner. För du som spårpendlare mellan Uppsala, Göteborg och Stockholm. Det perfekta trianguleringen. För har man 3 ställen att vara på behöver man inte vara på någon. Du spelar jazz med dina vänner.
har jag förstått, och umgås med andra element i form av med hjälp av havskajaker, har jag också förstått. Och om inte annat så är det här tydligen en bra grogrund för att vara nyfiken och kreativ på det sätt som krävs för att vara en riktigt framstående forskare. Gratulerar. Och jag får be professor Christer Betzholz att ur doktor Elisabeth Edholm Fernströms hand motta Erik K. Fernströms nordiska pris år 2021. Då vill vi från Lunds studentsångare också säga grattis till det här priset. Och vi vill sjunga två sånger. Den första sången heter High Barbary och är en gammal shanty, en seglarsång kan man säga. Och varför kommer vi nu med den? Jo, dels därför att vi har hunnit med att spela in en alldeles ny skiva som kommer nästa år på Naxos, men som har temat havet. Och då tänkte vi skulle ha ett litet exempel från denna skiva. Så här kommer High Barbary. Look ahead, look the sun, look the weather and the leaf. Low high, low low, and so say that we. Sea and to windward and a lofty ship to lee, a sailing down along the coast of High Barbary. Low, high, low, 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 high, low, low. Are you a pirate or man of war? Cry me. Low, high, low, low, so say the we. Oh, I am not a pirate, but a man of war. Cry me. A sailing down along the coast of High Barbary. Sailing, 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 sailing. For broadside, we fought along the main. Low high, low low, and so sailed we. Until at last the frigate shot the pirate's mast away. But sailing down along the coast of High Barbary. Them on the drowning as they tried to swim ashore. Oh, sailing, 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 sailing down along the coast of High Barbary. Och har man fått ett sånt fantastiskt pris så vill man kanske också fira detta på något sätt efteråt. Och det kan man göra med olika sorters drycker.
Jag vill påtala det. Men i vårt fall just nu så vill vi då sjunga en engelsk traditionell sång som heter What Say. Och den betyder då ungefär som ett skål, helt enkelt. Det får bli vår lilla extra hyllning. Wassail, wassail all over the town. Our bread it is white and our ale it is brown. Our bowl it is made of the white maple tree. With a wassailing bowl we'll drink to thee. Then hasten and sail in the lily white sail. Med detta fantastiska musikstycke i våra huvuden ska vi nu gå vidare till Erik K. Fernströms pris 2021 till yngre, särskilt lovande och framgångsrika forskare. Och vi kommer att börja längst i norr. I Umeå, docent Anna Överby Wernstedt vid Umeå universitet. Hon får detta pris för sin forskning fokuserar på cellens försvarsmekanismer och antivirala proteiner som är en viktig del i cellens reaktioner vid infektion av flavivirus. Varsågod Anna. Tack så mycket. Först av allt så vill jag tacka så mycket. Det är en ära att vara här i Lund och mottaga detta otroligt fina pris. Erik K. Fernströms pris. Det har varit otroligt trevligt de här två dagarna. Jag vill berätta lite grann om min forskning. Så jag studerar det virus som sprids med fästingar här i Sverige och orsakar TBE. Och det blir när viruset kommer upp i hjärnan och orsakar en inflammation. Och det är en väldigt allvarlig sjukdom där 30-50% av de som faktiskt blir sjuka inte riktigt blir friska igen. Som tur är så har vi ett effektivt vaccin mot den här sjukdomen, men det finns ingen behandling. Och TBE är ju inte jättestort och det är inte så många fall i världen, men det är väldigt nära släkt med andra virus som sprids med myggor och fästingar som orsakar miljontals fall varje år. Så vad vi vill göra med min forskning, eller vad vi i våran grupp gör, det är att försöka hitta målproteiner som vi kan slå ut. Så när ett virus kommer in i en cell så programmerar viruset om cellen att bli en virusfabrik för att spotta ut tusentals virus för att infektera och sprida sig. Men virus behöver verkligen de här komponenterna och byggstenarna i cellen för att göra detta. Och för om vi slår ut de byggstenarna så kan vi förstöra fabriken. Inte bara för TB utan även för alla dessa andra virus världen över. Ett annat projekt som vi jobbar med det är att titta på cellens egna försvar. För så fort viruset kommer in i cellen så startar ett starkt program för att förhindra detta.
Och det uttrycks många olika proteiner som verkligen försöker ta död på viruset på alla möjliga sätt. Och vi har identifierat ett väldigt potent sånt protein som kan verkligen minska virusmängden otroligt mycket. Och det är två projekt som vi håller på med i mitt labb. Så med det sagt så vill jag tacka igen för det här otroligt fina priset. Ja, tack så mycket. Då fortsätter vi till Uppsala och jag ber docent Susanna Larsson komma fram. Susanna Larsson får priset för sin breda epidemiologiska kompetens inom livsstilsprevention för att förebygga kardiovaskulära sjukdomar men också Alzheimers sjukdom och cancer. Susanna. Tackar. Jag vill börja med att rikta stort tack till Erik H. Fernström stiftelsen för det här prestigefyllda priset. Det är mycket stor ära och jag är oerhört tacksam. Så min forskning handlar om att ta reda på orsakerna till folksjukdomar. Bland annat hjärt-kärlsjukdomar, cancer och Alzheimers sjukdom. Hjärt-kärlsjukdomar och andra folksjukdomar har flera gemensamma riskfaktorer som vi kan påverka. Bland annat kosten, rökning och övervikt. Vi har sett i observationsstudier att 4 av 5 fall av hjärtinfarkt skulle gå att förhindra genom hälsosamma mat och levnadsvanor. En utmaning i observationsstudier är att fastställa orsakssamband. Det vill säga vilka samband som är sanna och inte drivs av andra samvarierande faktorer. För att bättre urskilja orsakssamband använder vi en metod som kallas Mendelsk randomisering som bygger på vanliga genetiska variationer. Till exempel finns det gener som påverkar kroppsvikten och benägenheten att röka och dricka alkohol. I Mendelsk randomisering används då de här genvarianterna för att bestämma om det finns ett orsakssamband. Det kan till exempel vara att använda genvarianter som är kopplade till kroppsvikt och se om de är kopplade till sjukdomsrisk. Vi har med denna metod bland annat kunnat bekräfta att övervikt och rökning ökar risken för hjärt-kärlsjukdomar och cancer och flera andra folksjukdomar. Vi har däremot inte kunnat bekräfta att måttlig alkoholkonsumtion skulle minska risken för hjärtinfarkt. Med Mendelsk randomisering och andra epidemiologiska och molekylärbiologiska metoder vill vi öka förståelsen för riskfaktorerna för olika sjukdomar. Så att vi kan förebygga dessa sjukdomar så att fler kan leva ett långt och friskt liv. Återigen, ett stort tack för det här fina priset. Kommer vi till Stockholm och docent Gonzalo Castello Branco som har fått priset för sin framgångsrika forskning med viktiga genombrott inom oligodendrocyter, myelinområdet. Dynamiken för oligodendrocytens differentierad och mognad har visats och molekylära mekanismer identifierats. En viktig upptäckt att sjukdomsspecifika oligodendrocyt härstammande celler återfinns i hjärnan hos patienter med multipel skleros. Det var svåra ord, men du får förklara bättre.
Först, som min kollega, jag ska tacka Erik Fenströms för den fina pris. Som jag sa till Elisabeth förut, det är en jätteprestigefylld pris. Och jag blev jätteglad, väldigt, väldigt glad när jag fått nyheter. Så vad gör vi i vår labb? Så nervceller i hjärnan och ute i kroppen, de behöver kunna kommunicera med varandra och på så vis överföra informationen. För att uppnå detta kommunicerar nervceller genom elektriska impulser. Den process optimeras med hjälp av en typ av celler, oligodendrocyter. Och oligodendrocyterna producerar en ämne, myelin, vilken isolerar nervceller och möjliggör att den elektriska impulsen överförs med högre hastighet. Vid många neurologiska sjukdomar, till exempel multiple skleros, MS, är det en störd immunologisk funktion som leder att myelinet bryts ned, vilken orsakar ett långsammare informationsflöde mellan nervceller. Och mogna oligodendrocyter kan producera nya myelin och återge nervcellerna sin förmåga att med hög hastighet överföra informationen. Genom att använda den allra senaste tekniken som Christer har också använt som enkelcell RNA-sekvensering, där vi använder AI som vi pratar idag, har vi identifierat molekyler som uttryckt specifikt i just omogna eller mogna oligodendrocyter under utvecklingen och vid MS. Vi har observerat att oligodendrocyter är mer heterogena än man tidigare trott. Och nyligen är att de också kan få samma egenskap som immunförsvarscellerna. Vi undersöker nu om och hur dessa celler modulerar MS-utveckling så vi kan identifiera nya angreppspunkter för behandling av MS. Så igen, jag måste tacka jättemycket den Erik Fenström stiftelsen för den pris. Med detta kommer vi till Linköping och jag är här med docent Sara Lin att komma fram. Sara Lin får sitt pris för sin forskning som handlar om spänningsaktiverande jonkanaler och hur dessa kan påverkas av fleromättade fettsyror och endokannabinoider. Projektet är av grundforskningskaraktär med tydliga framtida tillämpningar inom behandling av bland annat hjärtarytmier. Sara. Tusen tack. Det känns som de smyger in lite luriga ord i många motiveringar här. Varmt stort tack för att jag får vara en av de unga forskarna som får stå här idag. Jag är jätteglad och stolt och det är en stor stund. Så vad gör jag när jag inte står här? Jo, tänk er en ganska svindlande tanke att vart och ett av våra hjärtan slår varje år ungefär 30 miljoner slag. Och ibland slår det lite fortare också. Och för att våra hjärtan ska slå rytmiskt så krävs det att välkoordinerade elektriska signaler sprids genom hjärtmuskeln. Och det sker i form av flöden av joner.
Och min forskargrupp, vi studerar de specialiserade proteiner som heter jonkanaler, som då är ansvariga för och reglerar jonflödena genom hjärtat. Det gör vi med elektrofysiologiska tekniker som gör att vi kan mäta flöden som strömmar in och ut ur celler. Och vad är det då som vi hoppas på att förstå, hoppas på att uppnå? Ja, bland annat så vill vi förstå hur ärftliga förändringar kan störa jonkanalernas arbete och på så sätt orsaka olika rytmrubbningar och i värsta fall plötsligt hjärtstopp. Vi vill också förstå hur kroppsegna ämnen som olika fetter eller hormoner kan förbättra eller försämra jonkanalernas funktion och på så sätt verka som skyddande faktorer eller riskfaktorer för hjärtats arbete. Slutligen vill vi också gärna ta reda på hur man kan ta kommandot över jonkanalerna med nya typer av läkemedelsmolekyler som sätter sig fast på jonkanalerna och förbättrar deras arbete. Och sammantaget hoppas vi att grundforskning som vi gör ändå i framtiden ska kunna hjälpa fler hjärtan att slå 30 miljoner rytmiska slag varje år. Så varmt tack till er och varmt tack för priset. Då har vi Göteborg näst i tur. Och härmed ber jag att kalla fram professor Anders Rosengren. Anders Rosengren får priset för sin framstående forskning kring typ 2-diabetes, där en unik kombination av bioinformatik och cellfysiologi omsätts till kliniska studier på ett mästerligt sätt. Med innovativ och translationell forskning av hög kvalitet så tillhör han en av våra mest framgångsrika yngre diabetesforskare. Anders, varsågod. Tack så mycket. Som Kristina berättade så fokuserar vår forskning på typ 2-diabetes som är en av de stora folksjukdomarna. Men trots att den är så vanlig vet vi fortfarande alldeles för lite om vad som händer vid sjukdomen och hur vi bäst kan behandla den. Och jag ska ge ett mycket kort exempel som visar hur vi arbetar. När alla ni som sitter här fastar, till exempel under natten, börjar er lever producera socker som ett skydd mot för lågt blodsocker. Men hos personer som har typ 2-diabetes är den här mekanismen uppskruvad, vilket bidrar till det höga blodsockret. Och för att försöka ta reda på mer om varför det är så undersökte vi uttrycket av olika gener. Och vi hittade ett nätverk av ungefär 50 gener som var förändrade i levern hos personer med typ 2-diabetes. På matematisk väg analyserade vi sedan tusentals substanser för att se vilka ämnen borde ha bäst chans att återställa de här förändrade generna. Och vinnaren i denna avancerade matchmaking var ämnet sulforafan. Sulforafan hade aldrig förekommit i diabetessammanhang, men vi såg att i både cellstudier och djurstudier så minskade sulforafan just leverns produktion av socker. Så hur skulle vi då kunna ta det här vidare till patienter för att testa om det hade någon klinisk relevans? Sulforafan är extremt dyrt och redan våra cellstudier och djurstudier hade nästan tömt kassan. Då fann en doktorand i min forskargrupp att sulforafan finns i mycket högre koncentration i broccoli. Jag hade aldrig varit vare sig särskilt förtjust i eller särskilt intresserad av just broccoli. Men vi lät framställa ett broccolikoncentrat med mycket högt innehåll av sulforafan. Och när vi gav det här till patienter i en randomiserad studie så fick de mindre nivåer av blodsocker med samma effektstorlek som existerande läkemedel. Och vi arbetar nu för att ta det här vidare som ett functional food tillsammans med våra andra studier kring traditionella läkemedel och olika livsstilsfaktorer. Och det här visar hur man kan gå från matematiska modeller till patientstudier om man tillåts verka i stimulerande forskningsmiljöer, vilket jag har haft förmånen att göra både i Göteborg och även här i Lund där jag var verksam fram till 2016. Så med detta vill jag tacka Elisabeth Fernström och Fernströmstiftelsen för priset och för det här fantastiska arrangemanget. Och jag vill också rikta ett litet personligt tack till Lunds studentsångförening som jag var medlem i och sjöng i under många år. Att höra er sjunga idag var verkligen en minnenas kör, precis som ni sjöng i Lundagård. Tack till er också.
Och då har vi nått fram till det sista priset, det från Lund. Och då ber jag docent Alexander Skiopu komma fram. Alexander har fått det för sin framstående forskning inom om immunsystemets roll vid hjärtsjukdom. Vilken på ett föredömligt sätt kombinerar grundforskning med forskning på patienter och som på sikt kan förbättra behandlingen av hjärtinfarkt, myokardit och sepsis. Varsågod Alexander. Tack så mycket. Först och främst vill jag tacka Erik K. Fernströms stiftelse för det här fantastiska priset. Och naturligtvis är det en stort ära att man har blivit vald och av säkerligen många fantastiska forskare på Lunds universitet att få det här priset i år. Min forskning handlar om inflammation i hjärtsjukdomar. I min grupp har vi hittat gemensamma mekanismer som är verksamma i olika typer av hjärtsjukdomar som hjärtinfarkt, myokardit och sepsis. Och till synes verkar som att de här sjukdomarna är väldigt olika, men det finns immunologiska mekanismer som faktiskt verkar på lite olika sätt i alla de här sjukdomarna. Till exempel i hjärtinfarkt får man ett stort skada på hjärtat som kräver att immunsystemet ska reparera skadan. Myokardit, det är tvärtom. I myokardit är just immunsystemet som ger sig på hjärtat och dödar hjärtceller. Och sepsis är en stark inflammation eller en stark infektion som triggar igång en inflammation i kroppen. Och de här ämnen som frisätts i sepsis, de leder till hjärtdysfunktion och patientdöd. Och vi har hittat att ett protein som heter kallprotektin spelar en gemensam roll i samtliga de här sjukdomarna, och genom att blockera funktionerna av kallprotektin på ett sjukdomsanpassat sätt försöker vi att utveckla ett läkemedel som kan minska hjärtskadan, förbättra hjärtfunktionen och förbättra prognosen i patienter med de här sjukdomarna. Detta gör vi i våra experimentella modell på celler och djur. Och i våra kohorter av patienter med sepsis och hjärtinfarkt försöker vi identifiera nya markörer och nya behandlingsmål som vi kan i framtiden använda för att identifiera de här patienterna som har en dålig prognos, som behöver mer intensiv behandling, samt identifiera nya ämnen som vi kan använda till nya läkemedel i framtiden. Och med detta vill jag tacka er för uppmärksamheten och återigen tack så mycket för priset. Tillbaka och sjunga för er allihop nu. Och det är ju uppenbart, och det vet man ju, att körsång är betydelsefullt och hälsosamt både för kropp och själ och uppenbarligen för studier också. Så jag rekommenderar alla att både lyssna på kör och sjunga i kör. Även om det finns priser som delas ut norr om Lund, så anser vi ju ändå kanske att Fernströmpriset är ett av de finare priserna som delas ut. Andra priser som delas ut kanske kan vara guldbagge eller något sådant, men också kristallen kan delas ut. Och med denna något långsökta övergång så ska vi nu sjunga Kristallen den fina. Kristallen den fina som solen månskin.
Vi vill avsluta vår session med en sista sång, och den är då tillägnad det som förmodligen kommer att hända här efteråt så småningom, nämligen en fest. I fest har man även när man har gift sig till exempel, så denna sången heter I bröllopsgården utav August Söderman, en klassisk manskörssång med den berömda brännvinsfugan i mitten. Ut i bondestuga dansen ska stå, holla och holla. Spelar man på tunna, spelar minst för två, holla och holla. Jäntorna det hoppar kring så lätt på tå, holla, la, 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 la. Jäntorna det hoppar kring så lätt på tå. Snegla gärna bort din brud i kransen, lägg fiolen under hakan och dra till rätt på alla fyra strängar, nu en drill, så att ingen här på benen kan stå still. Hej, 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 då blir det lust och liv i dansen. Starkare ska vi dricka tills vi börjar hicka, tills vi börjar hicka. Tunna ska vi tömma, ingenting vi gömma, ingenting vi gömma. Stampa takten pojkar, stampa takten pojkar, stampa takten pojkar. Så ska dansen gå. Öl och brännvin, stora muggar nu vi ska få. Öl och brännvin, stora muggar nu vi ska få. Öl och brännvin, stora muggar nu vi ska få. Som kan tom bredvid i halmen rulla. Rösterna, de skina liksom rosor på en. Rösterna, de skina liksom rosor på en. Fängnas i vetebullar, töserna skina liksom röda rosor på häng. Fängnas i medgula vetebullar. Ut i bondesuga dansen ska stå, holla och holla. Spelar man på tunna, spelar minst för få, holla och holla. Jäntorna de hoppar kring så lätt på tå, holla, la, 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 la. Jäntorna de hoppar kring så lätt på tå. Snegla gärna bort till brudekransen, lägg fiolen under hakan och dra till rätt på alla fyra strängar, nu en drill, så att ingen här på benen kan stå still. Hej, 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 då blir det lust och liv i dansen. Pojkarna de hicka, gumparna de hicka, gumparna de hicka. Blommorna, de hicka, flickorna, se skicka, flickorna, se skicka. Stampa takten pojkar, stampa takten pojkar, stampa takten pojkar, stampa takten pojkar. Så ska dansen gå. Då har vi fått uppleva både korta föredragningar av olika forskningsområden från de yngre forskarna. Och sen har vi ju fått höra denna härliga körmusik som gör att vi alla ser och känner oss lite gladare. Inte för att vi var ledsna innan, men visst blir man piggare av musik. Och då har vi kommit till den sista punkten för idag. Och det är ju så att vi har hört de yngre, men nu ska vi få höra pristagarföreläsningen för det stora nordiska priset av Christer Betzholtz. Och då vill jag passa på
att säga att Christer faktiskt stod här och fick det här priset för yngre forskare 1992. Så välkommen tillbaka, och nu får du prata lite längre. Tack så jättemycket, Kristina. Och jag vill förstås också tacka Fernströmstiftelsen, Elisabeth Fernström, Nordiska prisets priskommitté för att ha valt mig för det här fantastiska priset. Jag är oändligt tacksam över priset. Samtidigt är det med ett visst vemod som jag konstaterar att jag inte längre är yngre och särskilt lovande. Små blodkärl, stora funktioner. Vårt hjärtkärlsystem är en av evolutionens magnifika uppfinningar för djurriket. Utan hjärta, blod och blodkärl så hade vi förblivit små individer som de flesta landlevande djur utan hjärtkärlsystem, nämligen insekterna. Tack vare distributionseffektiviteten i våra blodkärl kan vi växa och bli både enormt stora och snabba och intelligenta. När vi tänker på blodkärl så tänker vi i allmänhet på de kärl som vi ser. Artärerna som leder syrerikt blod ut i vävnaderna och venerna som tar syrefattigt blod tillbaka till hjärtat och lungorna. Vad vi tänker mindre på eller inte alls är de minsta blodkärlen, kapillärerna, trots att det är där det händer. De stora kärlen fungerar lite grovt förenklat som ett vätskeledningssystem för hantering av tryck, flöden och volymer. Och även om mitt fokus nu är och kommer att vara på kapillärerna så får man förstås inte glömma den medicinska betydelsen av de stora blodkärlen och att artärerna drabbas av den stora folksjukdomen ateroskleros. Även venerna drabbas av sjukdomar, tromboser och missbildningar. Men det är som sagt i kapillärerna som det händer. Och vad är det då som händer? Ja, på alla platser i kroppen ska gaser, syrgas och koldioxid utbytas mellan de röda blodkropparna och vävnaden. Och näringsämnen levereras och slaggprodukter plockas upp. Men någonstans där slutar likheterna mellan kapillärer och kapillärer. Skillnaderna i funktionen hos kapillärerna i olika organ är enorma och strikt sammanlänkade med organens olika funktioner. Och här blir det komplicerat, för vi har massor av olika organfunktioner. Och i varje organ är kapillärerna utrustade specifikt molekylärt för att matcha organens funktion. I lungan är kapillärerna formade både cellulärt och molekylärt för att det ska bli effektivast möjligast gasutbyte. I tarmen är de unikt utrustade för absorption av näringsämnen, i njuren för utsöndring av slaggprodukter i urinen, i fettväven för att fettämnen, lipider ska kunna tas upp, lagras och frisättas on demand och så vidare och så vidare, organ efter organ. Den här specialiseringen av kapillärerna återspeglar ytterst att endotelcellerna, de celler som bildar det inre ytskiktet i alla våra blodkärl, uttrycker olika gener och proteiner i olika organ på olika platser i kroppen. Och kartläggningen av den här skillnaden, den här specialiseringen som vi forskare brukar kalla organotypicitet, är just nu ett mycket intensivt forskningsfält med hundratals engagerade forskargrupper över hela världen. Intensiteten i forskningen drivs dels av insikten att förlust av de här specialiserade kapillärfunktionerna är intimt sammanlänkad med olika sjukdomsprocesser. Det här har man i och för sig misstänkt länge. Man har till exempel vetat att njurens filtrationsapparat, kallad glomerulus, där urinen eller primärurinen bildas, och som är ett nystan av perforerade kapillärer vars uppgift är att filtrera blod till primärurin, tappar sin högeffektiva filterförmåga vid många njursjukdomar. Och man vet också att vissa lungsjukdomar, som till exempel den lunginflammation som man drabbas av i svår covid-19, innebär att endotelcellerna förtjockas i lungans alveoler och gasutbytet med blodet därmed försämras. Men inte bara insikterna om att kapillärerna drabbas av och bidrar till sjukdomsförlopp, utan
Även ett antal tekniska landvinningar har under de senaste åren gjort det möjligt att studera den här kapillärspecialiseringen på helt nya sätt, med högre precision och större detaljrikedom. Och en av de nya revolutionerande teknikerna nämndes i en tidigare presentation av Gonzalo och som har fått avgörande betydelse för kartläggningen av alla de här specialiserade funktionerna är den så kallade encells RNA-sekvenseringstekniken eller single cell RNA sequencing, som i realiteten innebär att man tar en vävnad och bryter sönder den i enskilda celler som fortfarande är hela, och sen studerar man genuttrycket i varje cell för sig, en och en, men i tusentals celler och med stort djup och hög täckningsgrad. Täckningen av varje cell är inte fullständig, för det är cellerna fortfarande små och teknikerna inte tillräckligt effektiva. Vi brukar kunna läsa ungefär 30% av genuttrycket, men det kompenseras av att vi samlar information från många celler och pusslar ihop den här informationen i datorer, bland annat med hjälp av artificiell intelligens. Man skulle kunna likna det senare vid en rättsteknisk undersökning av fingeravtryck, där många små bitar av fingeravtryck från en brottsplats med hjälp av bildanalys i datorer pusslas ihop till kompletta fingeravtryck som sen kan kopplas till fingrar och till individer. Man skulle också kunna likna problemet med att avkoda de här specialiserade blodkärlsfunktionerna med det problem som en utomjording ställs för när hen kommer till jorden och ska jämföra två olika bilar. Vi kan säga en lyxig och snabb bil, jag tänker inte nämna något märke, det får ni tänka er, och en enklare modell, jag tänker inte nämna något märke här heller. Båda bilarna är svarta och ungefär lika stora. Om nu utomjordingen skulle mala ner de här två bilarna och jämföra grundämneskompositionen mellan den lyxiga och den enkla bilen, så skulle hen inte upptäcka någon större skillnad. Men om bilarna istället plockades isär i lite större och var för sig fungerande delar som motor, bromsar, säten, ratt och så vidare, som sen studerades och jämfördes, då skulle viktiga skillnader upptäckas mellan den lyxiga och den enkla bilen. Och det är samma sak med celler som med de svarta bilarna. Blodkärlceller ser väldigt lika ut när man tittar på dem i mikroskopet, och de innehåller samma grundämnen. Men de har olika funktioner, och fundamentalt olika funktioner, som bestäms av vilka gener som uttrycks och till RNA och till protein. Så om vi kan bestämma det, så kommer vi också att kunna härleda funktionerna. Och det måste vi göra i enskilda celler en och en. Skulle vi istället göra genuttrycksanalysen på cellerna och blodkärlen som helhet, vi brukar kalla det för att vi gör det i bulk, som var den tidigare metoden, som vi då tyckte var väldigt effektivt, så riskerar vi att hamna fel. För det skulle vara som att försöka förstå hur bilen fungerar genom att studera den genomsnittliga funktionen av motor, säten, ratt. Ja, ni förstår ju hur fel vi skulle hamna. För 3,5 år sedan så publicerade min forskargrupp den första detaljerade molekylära kartan över hjärnans endotelceller gjord med encells RNA-sekvenseringsteknik. Sedan dess har både vår grupp och många andra grupper publicerat liknande kartor över blodkärlen i andra organ, i olika djurarter, vid hälsa och sjukdom. Och sett i ett större perspektiv så är det här arbetet bara påbörjat. Den nya typen av information gör att man dels kan skilja mellan olika typer av celler som bygger upp blodkärlen och för övrigt alla andra vävnader i kroppen, och där endotelcellerna är en celltyp, och dels se på den här speciella skillnaden mellan endotelcellerna i kapillärer från olika delar av kroppen och i hjärnan. Förutom endotelceller så finns det också den här yttre celltypen i kapillärväggen, perisyten, som vi också har kartlagt med encells RNA-sekvenseringsteknik. Vår tidigare forskning om perisyter har pågått, eller hade pågått, i mer än 25 år och hade visat hur perisyterna bildas under blodkärlstillväxten, under utveckling och i cancer, och att de har organspecifika funktioner och en speciell roll i hjärnan. Men vi visste egentligen inte mycket mer än så. Och här så behöver jag nämna att min forskargrupp numera främst är intresserad av den
specialisering som endotelcellerna och parasiterna uppvisar i hjärnans blodkärl. Och den här specialiseringen brukar benämnas blod-hjärnbarriären. Och det är en barriär som är helt avgörande för att hjärnan ska fungera. Av olika anledningar så måste hjärnan skyddas mot mycket av det som finns i blodet, inklusive olika ämnen som har tagits upp i tarmen från födan och som produceras av mikroorganismer och som är skadliga för hjärnans väldigt känsliga nervceller. Närvaron av den här täta barriären i hjärnans endotelceller kompenseras av effektiva pumpsystem för socker, aminosyror, fett och annat som hjärnan behöver för att kunna växa och fungera. Ni vet säkert att hjärnan är ett av våra mest energikrävande organ och att dess huvudbränsle är socker, blodsocker, glukos. Och därför så blev vi kanske inte så förvånade när vi kunde räkna antalet sockertransportörmolekyler av typen GLUT1 till mer än 30 miljoner i varje enskild endotelcell i hjärnan. Det gör GLUT1 till ett av de vanligaste proteinerna i hjärnans endotelceller. Och ett exempel på den organotypa kapillär specialisering som, om den störs, har omedelbara negativa konsekvenser för hjärnans funktion. Det här är ännu pågående arbete och opublicerad forskning som vi hoppas kunna fortsätta under kommande år. Ett annat väldigt spännande forskningsrön som så att säga damp ner från encells RNA-sekvenseringen av hjärnans parasiter var upptäckten av en kaliumkanal med förmågan att känna av ämnesomsättningen i den omgivande vävnaden. Och vi tror att just den här funktionen hos parasiterna är kopplad till blodkärlen i hjärnans unika förmåga att dirigera blodflödet till de regioner i hjärnan där nervcellerna för tillfället är mest aktiva. Medicinska tekniker för att mäta aktiviteten i hjärnan hos vakna individer är i själva verket tekniker för att mäta lokala förändringar i blodflöden genom hjärnans kapillära nätverk. De små blodkärlens stora funktioner skiljer sig alltså åt beroende på var i kroppen vi befinner oss. Den fortsatta kartläggningen av de här funktionerna kommer att vara ett viktigt och mycket sjukdomsrelevant forskningsfält under kommande år. Än en gång tack för Erik H. Fernströms nordiska pris och än en gång och tack för att ni lyssnade. Tack. Tack för denna föreläsning. Nu förstår ni alla bättre varför Christer Bettholz fick det här priset. Med det så har vi kommit till slutet av dagen och det är dags att framföra ett antal tack. Men först och främst så hoppas jag att alla ni som är här och ni som har lyssnat har lärt er någonting. Jag tror det. Jag vill därmed tacka alla som har arrangerat dagen, ni som gjort det här fantastiska programmet. För nu vet vi faktiskt alla vad AI är och vad det kan göra för oss i hälso- och sjukvården och att det är framtiden. Vi vet inte riktigt hur den kommer att bli, men vi vet att det här är en del av framtiden. Med det vill jag också tacka Medicinska fakulteten och Region Skåne som bidrar till den här dagen. Och förstås ett stort tack till Erik K. Fernströms stiftelse som gör det här möjligt och att vi också får dela ut prisen. Och det största tacket förstås till Elisabeth Edholm Fernström som brinner för forskning och fortsätter att driva arbetet i stiftelsen. Det är fenomenalt. Vi är så glada. Jag måste säga att vi önskar att salen här hade varit helt fullsatt. För programmet och alla de små korta föreläsningarna från pristagarna har varit så inspirerande. Men än så länge får inte alla vara med. Men det är ändå en lycka att vi får samlas här tillsammans efter pandemin, trots begränsningarna. Och därför vill jag också tacka er i publiken, oavsett om ni är här eller om ni är med och har varit med oss digitalt under den här dagen. Vi är väldigt glada att ni är intresserade av vår forskning.
Och jag vill rikta ett särskilt litet tack till en gymnasieklass som är här, framtidens forskare. Ni har sett de yngre forskarna, ni har sett en seniorforskare och sen har vi nog framtidens forskare med oss också. Så stort tack till er alla idag och jag hoppas ni får en fortsatt trevlig kväll. Fundera på vad ni har hört och lärt er under dagen. Tack så hemskt mycket.